Så kör jag igång. Så. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt. Det är Det är det. Det Folkbildningsprojektet. Mm. Folkbildningsprojektet. Ja. Det är fantastiskt. Ja det rullar på Om mm. man lovar det får man göra mm. faktiskt. Ja. Över hela jorden dessutom. Tack och lov, mm. det måste man också. Ja. Vem är mer egentligen som sitter på svarandens bänk? I den... Tack och lov är det inte jag. Nej, nej, precis så kan man säga. Men jag får, men jag får ändå ta mitt ansvar. Ja, det får man faktiskt göra, för det handlar om den magiska sentensen. Mm, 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 mm. Ja, det handlar om folkbildning. Det handlar om optik. Det handlar om bildning. Människor ska förstå. Ja, fler måste förstå mer i alla fall. Så är det ju. Man kan säga att i Donald Trumps fall så sitter han inte på någon anklagades bänk. Han är inte svaranden där egentligen. Utan vem är det som är svaranden egentligen? Det är väl de som försöker sätta dit han är klart. Det kanske är det. Igen. Som exponeras här nu. Ja, för trots allt så är det ju så att har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill. Och... Har ja, man in inte med sig så jaha, det kan man inte göra så mycket. Det gäller antingen man heter Trump eller är Lackey i den djupa statens led faktiskt. Så är det. Mm. Precis så är det. Mm. Och, ja, jag vet inte om Uffe eh, Kristersson framstår som någon stor stjärna sista dygnet. Har han någonsin gjort det? Men nej, ingenting har blivit bättre. Han har inte växt tills det. Det var inte så jag menade. Men så, nej, nej. Nej. så kan man säga. Mm. Äh, och, och, jag vet, inte, jag vet fan inte om det går att göra så mycket tydligare på det viset. Jo då, vänta bara. Det kommer mer. Ja, det kanske gör det. Ja, ja, men kära du och kära ni, det är alltså onsdag och piglördag då och det är Ja, jag måste läsa noga. Vad är det för datum? Det är nej, nej. nej, nej. <laughs> da, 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 da. <laughs> ja, ja, det är det ja. Det är den 17 april 2024 och det är dags för ett Sådär Så är Det är mysigt. Ja, så ja, kurvigt liksom. Runt som en boll, en jord. En rullande. Ja, dit ja, det lutar också. Mm. Det gör alltid opinionen också, det är konstigt. Jättemärkligt. Mm. Hyfsat formboll Och ni ska ha det största av tack för att ni medverkar i det här folkbildningsprojektet. Det är helt fantastiskt. Och helt avgörande. Det kan man säga ja. <laughs> säga, alltså. Ut, utan, utan befolkningen så blir det ju liksom ingenting. Det är ju så. Utan ja. Ja, det, det människor så blir det inte mycket till samhället, det blir inte mycket med natten. och ändå så verkar våra politiker hela tiden gå åt rakt motsatt håll. Det är ju nästan som man känner att det Ja, Det är klart att... De är de, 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 människor. Eller, Lider de av fobier eller tvångstankar? Eller bara, är det vanligt banalt självplågeri? Alltså? Jag tror det är tvångstankar. Men ah. de är omedvetna. Man kan väl mm. säga att de är filosofiskt materiellt inriktade. Ja, uppenbart. Ah. Och, och väl uppenbart, skulle jag säga. Ah. Men det, alltså, Det ska man nog inte Alltså, De, de tillhör väl inte kategorin som är minst hjärntvättade i det här systemet? Det tror jag inte. Ja, det får vi hoppas. För ja, deras egen skull alltså. mm. <laughs> Att de skulle så. vara så genuint ondsinta det tror inte jag på riktigt. Nej, det, det innebär i så fall att människan föds ond på något mm. vis och det tror jag inte riktigt på. Allting talar emot det om man observerar. Mm. Lite saker och ting ja. är så är det. Men som vanligt alltså det största och tack för att ni medverkar och utgör den förändring som vi vill se i vår omgivning och eh, tack för gåvor på swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på kanoba.se och tack för att ni, ni hakar på till Telegram-tjänsten. Mm. Tack ja. för har tid kan man säga alltså. För tid är fan det viktigaste du kan ge till folk. Mm. Att den ja, lite grann alltså. Ja, mm. Mm. Och, och de här plattformarna slog det mig att jag skulle ta upp också. Att de de verkar ju lite märkliga mellan varven och det, vem vet alltså. Man kanske hade en idé om redan innan, om man, om man säger så här, om man visste att det här grundar sig på att har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill och kan man, har man det inte så kan man inte göra någonting. Känns det då som att man i ett ganska tidigt skede borde ha fattat någon form av beslut i, i hur, hur man ska förhålla sig till de här kommunikationsplattformarna? Jag vet inte. Det moderna krigets största beståndsdel tror jag ni känner till. så Det lämnar inte så mycket i övrigt liksom, att, att spekulera om. Nej. Ah, nej alltså, jag, jag blir helt stum när du lägger fram det så. Jag vet inte vad jag ska säga. <laughs> ja. Men vi kan prata om fina båtar kanske. Ja, ah, kan vi ju. Eller vår mm. ju en modell, det där mm. det är Lite lustigt är det i alla fall men där tycker jag. För... Den där seglar förbi hela tiden i mitt flöde. Mm. Och jag har väl inte liksom... Äh, det är en fransk båt och det är 1669, det är alltså året efter den svenska centralbankens födelse. Då. Mm. Mm. Och, och det är det 20 år efter stormaktstidens... Eller ja, vad ska vi säga? Där man, när, när, man kan säga så att där man konstitutionaliserade nationalstaten, så kan man säga. Mm, och det i sin tur hade ju vissa så att säga, byråkratiska effekter också i de här sammanhangen. kan man säga. Idéverket från det här hade någon form av svensk anknytning skulle man kunna säga. Och, och Sveriges roll i Europa vid den här tiden var, eh, jag ska inte säga att den var större än idag, för det var den nog inte. Fan, fair enough. så så man... Nej. Den var mer välkänd då. Ja. Så Lite kan man säga. så, så kan man säga. Ja, mer allmänt Ja, jag ja, ja, ja allmänt vedertagen liksom. Ja, ja, men. Hävdvunnen skulle man rent av kunna säga. Mm. Det finns många ord man kan beskriva det med. <laughs> <laughs> mm. ja. ja, jag, jag förstår mig idag, duktiga tag också. Jag har drabbats av träningsvärk från helvetet. Och, och, ja, men du men, kan inte men, säga annat än att du har förtjänt av det. Så... Ja, det, det kostar på. Alltså. Det kostar... Alla som har träningsverk har gjort sig förtjänt av det. Ja, så det, det kostar på faktiskt, måste jag säga. Men då, då är det faktiskt lite underbart. Sådär, och, och jag kan vara lite så När jag har sån där träningsverk då är jag inte så där jättesocial. Sådär. Och, och, i, I mitt fall är det, sådär, det bästa boten, det, vi har faktiskt det lite liksom, terapi, jag och någon annan i den, den här sändningen. Det är, man, liksom, det är dåligt liksom. man, är dålig, man är på dåligt humör, liksom, liksom. och Då ja. brukar man kunna ja, men då, då kör vi igång nu och så skojar vi upp det här stämningen. Liksom. Och det är praktiskt alltså. Det är ja. mycket praktiskt, det har mm. räddat många en dag. Ja, en är... mm. faktiskt. Jag, jag tycker det är underbart också. Mm. Och eh, när vi ändå är i de här eh, ja, epokmässiga trakterna eller tidsmässigt eh, ja, passande trakterna då så <hör> ja, hörde Riksarkivet i Härnösand av sig. Nej, no, det var inte faktiskt. Det var Herr Lie, med det ja, vad ska vi säga? ärevördiga namnet, då ja, mm. som hörde av sig där. Och I måndags uppmärksammades ja, man, att Sala firar 400 år. Vi, fick då snart veta att vi missat en detalj här, alltså att Sundsvall fyller lika på samma dag, lika jämnt på samma dag. För Sundsvalls del är privilegiebrevet som upprättat några år tidigare, 1621, men kungen som haft fullt upp utomlands, alltså med trettioåriga kriget, då, ja, skrev under brevet först den 15 april 24, i förrgår alltså. Och, och vi hurrar lite efterskott och firar med att dela en karta över den fortfarande ganska blygsamma staden år eh, 1642. Kyrkan är inritad på, på den och omkring det område som staden är belägen på. Och Den här förvaras i, i, hos Riksarkivet i Härnösand, men du hittar den och många andra kartor via Lantmäteriets historiska kartor på nätet. Och, och Det här är ju otroligt lustigt i tiden att det här kommer nu alltså. Mm. För vet du vad, alltså ja, sedermera då eller framåt där, för senare i tiden på 1800-talet, slut på 1800-talet, så ja, då måste man verkligen rusta upp den här stan alltså. Mm. Och då bestämde ett gäng då, Ja, Knut om Wallenberg var en av dem och Hirsch var en annan. Och... Var en annan. Ja, och de byggde ett om jätt... de att det skulle brinna lite. Nej, Nej ska det vi ska vi inte säga det <laughs> Jag såg det inte. Nej, Nej precis. precis. Men vi kommer tillbaka till det där för då blir det så här <laughs> jättekonstigt också där för nere i eh, Köpenhamn. Mm. Så, så finns det ett börshus där och där var det också och, och på den här på det här huset i Sundsvall så satte man en spira, drakspiran, och det skulle skydda mot brand och just de här hemska saker som kunde inträffa. Mm. Ja. Så är det. Och, och Den här drakspiran följer då i Köpenhamn och det är en lång histologi, då, vad vi ska kalla det för oh, historik, med, helt ja, med, med, med händelser då i, i olika en kronologisk ordning då, som det ena ledde fram till det andra. Och, och Det har att göra med det mesta här uppe i Skandinavien och det kan ju vara så, det fanns ju någon sån här myntunion mm. mm. av. Ja, vi kommer tillbaka till det lite grann, här kan vi se om vi kan kasta lite ljus över historiens dimmor. Så kan ja, säga... Men innan vi gör det så kan vi konstatera att dagens knug var faktiskt i Sala för att fira den här 400 -års Mm. Och han var även där 50 år tidigare, på mm. 350-årsjubileumet. Mm. Och hans far var där på 300-årsjubileet. Mm. Och var det gäller den där börsen i Danmark så kunde vi läsa i media mm. då att de försöker rädda fasaden mm. i alla. Fall. <laughs> men kan man ju tolka hur man vill. Åh, <laughs> oh, det är härliga formuleringar nu. Ja, men det får man säga, va? Mm -hmm. Ja. ja, bergsfriden och Sala silvergruva har herr Esterhag lagt till här. Alltså. Bergsfriden eller asylrätt var från medeltiden till 1700-talet i Sverige en uppgörelse mellan dömda brottslingar och staten om att straffet omvandlas till livstidsarbete vid någon gruva. Bakgrunden till bergsfriden var att det var svårt att tillgodose bergsbrukens behov av arbetskraft. Gruvorna var centrala tillgångar i den svenska ekonomin från medeltiden. Bergsfriden fanns beskriven i de första bergs bergsprivilegierna från tidigare 1300-talet i Västra och Östra berget, i Närke, Lekebergslagen, Lerbäcks och Norra berg. Bergslag och, och ja, vad ska vi säga? Norberg kommer därifrån. Jag har en, en fin liten järnviking som ser ut som en järnviking. Ja, hans, ja, han ser ut arg ut alltså. Mm. Och tung är han också. Ja, och, och, och jag kommer därifrån ursprungligen. Då, så där. Och det bar sig väl inte bättre att vi hade någonting som, i familjen. Också, eller varfars far var i alla fall disponent på något som hette Klaveströms bruk då en gång i tiden. Ja, man orkar inte föreställa sig de historiska grejerna kring det där. Då då. Men så fick han några oly olydiga barn också. Det ja. fick han. <laughs> <laughs> Revoltbenägna typer som inte alls hade samma idéer om allting. hela tiden. De fick komma in och hälsa på honom på söndagarna. Då, en viss klockslag. Sådär. Det var... mm. Den fine disponenten. Där. Ja, ja. Och, och som sagt, de gruvarbetare på livstid alltså. Det är lite grann som nu också. Ja, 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 ingen större skillnad. Mm. Straffarbete ja, och slavarbete och... Ja, hur asylrätten reglerades var nämligen ganska likartat i de olika Bergslagen. I Stora Kopparberget och Sala Silvergruva, första privilegier, medgavs inte de bergsfrid som mördar sina herrar. Konstigt. Förrädare och uppenbara tjuvar och inte heller kvinnofridskränkare. Ja, det var ju liksom rätt så. Det var ju rätt många grejer man inte fick göra där alltså. Mm. Ja. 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 Och, och det, det är lite charmerande kommentarer här faktiskt. Och, och, och ja, den, ja, det den, den tycker är bra Den tycker jag ni ska faktiskt och naturligtvis finns krigsfångar med i bilden också. Oh, oh, oh. Ja. Det var en trevlig arbetsmiljö där faktiskt. Fackföreningarna hade inte riktigt vuxit sig fullstarka alltså. Nej, det inte, inte fullt ut. Uh, uh. oh. Nej. Ja. Men alltså, det, är, det, är, det, är, det är som alltid, som genom hela historien. Det har varit ett fåtal som utnyttjat ett flertal, ja. så halva. på dem sätt det har på i den tiden de levde i. Mm. Ja, ja och eh, Göran Greider och hans kompisar hade väl inte fått riktigt genomslag vid den tiden och, och mycket av de här bruken pysslade med att framställa de metaller som kunde användas till vapen i bara fåtaliga fall alltså. Mm. Ja. Och militariseringen av våra medvetanden fortgår skriver Göran här då och, och ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen eh, om det. Det är klart att det kunde ju varit trevligare kanske med eh, något annat, men att det här tonar upp sig en fruktansvärd målkonflikt som borde kännas av åtminstone av de rödgröna partiernas sida märks knappast i debatten. Nej, Mer, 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 mer pengar till försvaret innebär i praktiken mindre pengar till den ja, restaurering av välfärden som framstår som allt mer nödvändig. Ja och nej alltså. Det är klart att den mm. behövs restaureras, välfärden, det är det inget snack om. så Men vad är anledningen till att den har utvecklats som den har gjort? Är det verkligen liksom någon form av eh, partipolitisk fråga eller att det, det är Moderaterna som varit dumma eller vad är liksom själva... Mm. Finns det något mer underliggande som har drivit hela tiden mm. utan vars existens det är svårt att föra politiken? Ja men lite så va. Så så, så, det är så. samma samma hela jävla tiden. Ja. Ja, men jag, jag, skulle, jag skulle vilja ta ett snack med en sån som grej Han har skrivit i fan flera år. Allting ja. och både högt och lågt. Och här. Men det här har du aldrig adresserat. Varför är det så Göran? Mm. Varför är det så? Mm. Han var ju på första parketten. Ja, ja, 2010 redan visste han och de här grejerna. För då stod jag på det är ju inte säkert att han förstod vad du sa. Nej det är inte helt säkert <laughs> men det är ganska säkert att han gjorde det ändå faktiskt. Mm. Jag hade en annan då bekanta på Facebook som körde rätt så hårt då, då och, och ja han misstänkte Göran grej för att ja... Jag vet inte, men det är klart att han är från Dalarna. Dalmål! Falukorv i stora lass liksom. Oh, inte bara det också. Det var, det, jag träffade faktiskt en snubbe som eh, han hade jobbat på FRA, och inte högt upp här och här men i periferin. Så. Mm. Och, eh, han sa det att eh, de, de, de föredrog alltså dalmål när de försökte dubera folk eftersom det låter som ja. en sån trevlig dialekt. Tänka så alltså, det! Tänka så alltså, här. Ja. Mm, men det vet jag inte Göran. Nej det har han ingen aning om. Inte <laughs> Hult Kristall. Nej. Mm. Så är mm. det. är hedligt folk där i Dalarna. Rätt då bara. Mm. Det finns hedligt folk där. Jag känner några stycken, flera stycken faktiskt. Så, så är det också. Men med det sagt så ska mm. jag inte säga, de är ju svenskar ändå. <laughs> jag, jag, jag sitter här och funderar. Jag, fundera. jag känner ju rätt många från Dalarna och så där, men... Och kallar dem för... ja Det vet jag inte. De, det finns, liksom, de är okej några stycken av dem. Många är väl okej helt enkelt. Eller? Ja. Säkert de flesta. är ju, naturligtvis, De flesta är ju inte med på båten så att säga. Det tror jag inte. Men... Nej, de flesta är ju svenska bara så där, och det... ja det vill säga vilseförda, är väl det jag vill ja, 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 ja. lägga i ja, men, alltså, ja, visst, Jag håller med dig. Alltså, det, är inte så, alltså. men, men, det är ju inga onda och elaka människor. Nej, och det handlar framförallt inte i den här tiden liksom att försöka ta tabbe på folk för... Nej, definitivt inte. Det, det. Ja, om, om vi nu säger så här att jordens befolkningsdomstol sammanträder och den djupa staten är faktiskt svarande i det här utifrån vad opinionen tycker kommer att ske. Och... Mm. Vad djupa staten vill, ja det skiter hög i. Ja, det. Det, det är liksom, jo att alla, ja, det det no alla skulle ja, tro att den djupa staten är någon jävla humanistisk <här> så alltså, Det tror jag, att det, det är i alla fall, det, det har vi passerat. Ja det, det hoppas jag verkligen. Ja. Och är det som man undrar om det här stämmer, men ta, ta då ett lysande exempel här nu, Israel, djupa statens skapelserätt. Mm, mm. Hur är den världsliga opinionen för dem just nu? Är den bra eller? Jag tycker inte det. Är. Jag tycker det går lite smått nästan. Det verkar som att folk tycker de bär så åt som fan nazister typ. <laughs> ja. <laughs> ja, tänka, ja tänka Ja. Det är ju... Andra Sprech, de, de gillar inte Hamas heller på det sättet. Det finns ju många som gör det, men det är ja, väl hyfsat kontrollerat. De är så här, så, oh, Hamas är ju också en djupa statens skapelse. Ja. ja. Det verkar inte finnas någon direkt vinnare i konflikten mellan Hamas och Israel. Ja. Det är ju konstigt alltså. Mm. Mm. Och, och det här att sätta sig till doms över varför man väljer att göra de utspel man gör i vilken tid, alltså i vilken sekvens. Det, det, det ska man göra först när man har verkligen klart för sig alla andra perspektiv. Då, då, då kan man börja med denna. Alltså innan dess får man finna sig i att vara lite ödmjuk inför, man kanske inte riktigt förstår allt som sker inom det rent mm. mekaniska man förstår Kanske inte ens alla geopolitiska skeden och känner till allihopa. Mm. Och, och, kanske inte ens alltså. Och, och, och det kan ju vara så att man inte ens är särskilt fullkomlig med sin självbetraktelse och upplever liksom att man är, ja man är en del av Gud liksom och är själva kärnan i och kronan på verket i skapelsen. Och att man inte behöver göra behöver bara sitta där och bidra med sin stillhet till lugnet. Jag vet inte hur man ska uttrycka det. Men jag, jag, tror, jag tror man ska vara återhållsam med, med kritiken i många fall. Alltså. Ja, så, ja. Mm. Jag kan citera Ulf Lundell då. Om det är vi som är skapelsens krona så har vi nog en hel del brott att sona. Mm. Ja men så kan man väl säga. Mm. Ja Faktiskt och, och skapelsens krona och filmvärlden dök upp här också. Faktiskt eh, Christopher Lee. Mm. Och, och Han gick han ju... väl och dog för ett tag sedan? Ja. ja. Han är mm. Mm. och, och ja, han är ju ettling, till de Karl den store då. Mm. Eh, ja, västs ja, kejsare då. Och de låg och, ja, han var inspirationskällan bakom James Bond. Hans kusin Ian Fleming skrev den här novellen med honom i åtanke. Det där är, vet, men okej, okay, alltså mm. vem som tänkte vad det är svårt att säga om. Alltså. Eller uttala sig om. Och Han är den enda av de här Sagan om ringen skådespelarna i alla fall, som kände till när han hade träffat Tolkien personligen. Ja, han var en äh, enda som var gammal nog. <laughs> ja, typ alltså. Och <laughs> han, som... han gifte sig nästan med en mm. medlem av svenska kungafamiljen. alltså. Och, och fick det till, det? En, du vet det måste vara någon av Sesson, Alltså. Det borde du nästan vara rent åldersmässigt. Ja, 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 det måste ja, det ju mm. vara. Och han äh, ja. Ja, bevittnade då den sista Ja, avrättningen med giljotin i Frankrike och eh, sist men inte minst under andra världskriget så jagar han nazister. Och, och, och då verkar det ju väldigt vanskligt det här om det är någon av Hagasessorna, för det mm, är mm. kungens systrar och deras pappa där. Ja, mm. nu är inte jag riktigt Gustav Adolf. Uh, ja, han gifte sig väldigt i koburgåta där med Sibylla, vill jag Han Jonas. gjorde ju definitivt det. Ja. Mm, det är nog grund. ändå Sibylla som är mamma. Va? Ja. <laughs> mm. det borde Sessor och någon mm. kung. Mm. Ja. ja, och det är ju lite märkligt. Och det är en del av den svenska grundlagsstiftningen där alltså successionsordningen och det är mm. ju märkligt det där med uh, G5. Alltså skulle vi kunna kalla för Pride-Gurra idag alltså. <laughs> det hade man kunnat göra ja. Ja, ja faktiskt. Ja, faktiskt alltså. Mm. Ja, nej men det är alltså nu har vi en successionsordning som är inskriven i våra ja, grundlagar då som, mm. som inte ens heter utan det är heter det? Balkar. Balkar, ja, ja. mm. Mm. Det är ett ja. ord, det viktigt. Ja, ja, vad ska man säga? Ja, vi kan se att de svenska bankernas lönsamhet är fortfarande, fortfarande hög. Det var fortsatt hög under andra halvåret 23 och, och även om det avtog något under det fjärde kvartalet. Och det, det är ju klart att... Eh, det det Ja, det ligger ju på något vis ja, automatiserat i det här, vill jag påstå. Mm. Mm. Ja, alltså antingen är ju om det är mekaniken vad den är och då är det så här Antingen kräver väl då systemet tillväxt på mekaniska grunder i sig själv alltså. Och, ja, räntan löper ju över tid så då vore det ju fan om inte totalen ökar. Ja, Om, all, och det kan allting, om andra... all, ja, allting är räntebelastat, de kan ju sänka räntan hur mycket de vill, men till slut ja. går det inte mer för då tror ingen på det där i så fall. Nej, det är ju det. Så, så det går bara det inte. Det är ju det som är problemet med system som bygger på förtroende. De är ju förtroende. Ja. När räntan är och... noll blir förtroendet noll också. Ja, det har ju för fan både på noll och minus. Med att jo, men alltså det, förtroendet att, att, har att det har kan vara det det, var det. det, det säger ju vad det säger också. Mm. Mm. För ja, alltså det, hade... det är på min... ja. ja, men det om en jag delade igår, hon, mm. ah, ah, ah. Så och... Hela artikeln där det handlar om cancer och sånt här. Mm. Och, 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 och hela, hela artikeln avslutas med ett förtydligande. Mm. Det är så, förtydligande kolla Den typ av cement som nämns som del av Ludmilla Engquists behandling är enligt läkare SVT Sport har pratat med ett kroppseget bencement. Inte det man exempelvis använder för byggkonstruktioner. Mm. Och jag menar du måste ha ett sånt förtydligande i en artikel som handlar om hennes... Ja, men då är vi fan där vi är. Alltså. Ja, men det är klart. Alltså. Och då, då kan man ha minusränta utan att folk undrar att det, tycker att det är konstigt. Man hade, jag skulle mm. säga så här, att när man, när man inte fick noll eller när man fick noll eller mindre på inlåningsräntan mm. då tycker man ju att då skulle de ju ha... Liksom, Äh, men kom igen nu, hur fungerar det här egentligen? Borde de här Men det gjorde de inte. Nä. Nä. Ja, var som jag vad ser fler sådana Ja, <laughs> ja jag, tänk, jag drog det till dit jag lät dig göra det istället. Ja, ja. Och, och ja. Vad ska man säga, det där, själva mekaniken varför det blir som det blir det tror jag vi har rätt ut. Det måste man förstå alltså. Ja, man kan säga, om, man, om man inte förstår det så får man lyssna om på föreläsningen så finns. Vi mm. tänker inte sitta mm. här och, och, och se det faktiskt. Nej. Och på tal om det här med förtydligande i artiklar och sånt så står nu alltså Skyttedal och Emanuel och diskutera fängelsepriser i <laughs> Nej, Vi säger bara Falukoppargruva koppargruva. Alltså. Det är därifrån ja, falukorven kommer. Mm. Det var gamla hästskinn, som påstår ja, man då. och Det har ju blivit liksom en national eller vad man ska säga med allt ifrån det lättsinniga 70-talet med Fäbojämter och fan och hans mormor. Det har liksom genomsyrat hela ja. utvecklingen. alltså men vem fan mer känd än dåliga hästen. Ja, Falukorv till och med alltså. <laughs> Jag vet inte. Ska det... när, när, ja, när Sara står där och ser, liksom, eh, ja, ser halvpilsk ut i vart fall då med en då, då känner man väl liksom att eh, ska det verkligen behöva gå så här långt alltså? Nej, man känner inte att det ska det verkligen. Man, man, man känner så här. Ja, det var tvungen att gå så här långt. Och jag är ännu mm. inte förvånad då, när det krävs förtydligande ja. om att de inte använder byggcement när de häller in något i ryggkotorna på folk. Ja, ja, Janne, Janne Manel och Saras sk Skyttedals Falkorvskupp. liksom. Och, och ja... Det, only in Sweden. Ja, Only in Sweden kan du ge dig fan på alltså. Only in Sweden alltså. Ja. Och då hade de tagit några journalister och åkt ut i skogen och så alltså, gjorde de exempel av allting. Jag vet inte. om är där men, men, men det är klart att det, ja, det här ska ju hålla på ett tag. Och man får ja, väl ja, alltså... Det känns ju lite som att man fyller ut lite här. Ja, lite grann så faktiskt. Ja. Men samtidigt också. Det, alltså jag går bara vänta på den politiska skitjour som det här folk ja, det man, kan väl säga när, man kan väl säga så här. När, vi, när, när Jan och, Manuel och Sara gör Falukorvskupp. Va? Då mm. kan man väl säga att då är ju skitstormen här. Det kan ju inte rimligtvis vara med. så att de kommer... Alltså, om, om vi säger att de har lagt 10 kronor eller 100 kronor tror jag att Det där med, med... Ja, på, vad ska man säga? opinionsbildning, Opinionsstrategerna eller opinionsbildningsstrategerna mm. då. Alltså att, mm. eh, det här kan ju inte... Liksom, vem tycker att det här är smart liksom egentligen? Ebba. Ja, Ebba tycker det. Det jag vet, tycker jag. Jag jag vet jag. vet vet jag vet jag vet. jag det, Men det var nog inte planerat då heller. Nej, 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 jag vet. Ja, ja. ja. det är lite sådär. Ja, vad ska jag säga? Ja, den här befolkningen får vad de förtjänar. Ja, platsen. så är det ju faktiskt. Då, ja. Ja, jag börjar ju faktiskt tycka, uh, ja. Och vem vet, det ja, kanske det kommer... vill man sluta med sluta med Jimmy som statsminister. Ja, här... Nu, nu ser faktiskt alla, säger jag, och, och Paula är, är ju lite, och lite amper helt enkelt. Am, en amper kvinna. Mm. <laughs> ja, men ibland, i varven, lite sådär. Ja, men, tycker inte alltid om bondsk humor. Sådär. Det, men men alltså, det är lite mer klass ja, och, och, och Hon säger så här, Karl Norberg. Tyvärr behövs mycket mer för att väcka till exempel mina släktingar. Oroa oh, dig oh. inte Paula, det kommer. Oh, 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 oh. <laughs> genast nio likes på liksom den. Då och sådär. Oh. Det, det, det var just alla andra också upplevde att just deras släktingar är nämligen dummast i hela landet. Mm. Det, och det är bara för att de aldrig har träffat mina. Ja, exakt. <laughs> ja... <laughs> Ah. Ja det kän, känns igen av, av Madame Larsson här och, och, och Rose Stefansson säger precis vad jag också tänker. Mm. Tänkte ja. Ja, ja det, ja, det mm. vet jag inte, det verkar illa det där. Ja. Det är fan illa. För, men, hon har inte fel i det hon skriver. Nä, äh. Vem fan har inte en släkting som verkar helt lost. Ja. <laughs> Om har väl har förstått det bara. Äh. Så. Ja. Ja, och naturligtvis, det, det är kärvt ute i byggbodarna och, och så vidare. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Folk vaknar ju sakta alltså, men säkert. Och, och, ja. Men det är, några sno, det är några snostryckningar kvar i alla fall. Och tack för ert fina arbete och vi, gläd, vi gläds faktiskt åt det här. Den här alltså insikterna börjar komma på det här viset. Det, det är trevligt alltså. Ja. Ja. Så. ja. Och... Tarot och... Janin har tydligen läst i kort nu igen. Inom några dagar till två veckor kommer det stora nyheter inom ekonomin. Ja, vilka, vilka kort hon har alltså. Mm. Ja, det klart. Hon ja. kan ha Trumpkort, man vet. Ja, hon föreslår här att det kan det då vara att hon släppte den nya valutan för korva alltså, som nu har lanserats av Jan Emanuel och Sara. Han heter ju aldrig i de här sammanhangen. Här. Ja. ja <laughs> Körvören har man ju talat om. <laughs> ja, precis. Alltså. Ah, är ja, jag vete fan är alltså. Ja, som sagt det är den 17 idag ja. Det är det. Mm. Mm. Ja, det, det, jag vet inte, det är fan dråpligt alltså. Och så kommer då det här tillfället som vi pratar om. Det verkar precis som att makaronerna har gjort slag i saken med sin lilla inhemska milis. Eller utomlandsbaserade placerade milis som mm. annars har suttit och häckat i Alger då. Mm. Ja och det handlar om främlingslegionerna. Så vad ska man göra med dem annars? Det har vi tagit upp det många gånger nu men... nu verkar de på Vilket dem... det kan tänkas vänta för dessa? Ja vad kan det vara? Mm. Och, och jag hade en lång liten föreläsning igår för någon om att det här med... Fan det börjar ju bli ett par stycken som man har slagit ihjäl där nere då i Ukraina och det kanske nästan är så att det krävdes att man Ja, att, att det, det, det är krig alltså, i, i ja, den gängse allmänna bemärkelsen. Alltså det, bara det, idén att, så att säga ta av daga det antalet människor som alla de här legoknäktarna utgör. Det finns inte en möjlighet att få gehör för det opinionsbildning på något annat vis. Alltså opinionsbildningsmässigt. Det finns inte en chans alltså. Nej, nej, nej. Jag, jag skulle säga att... Du kan inte låta någon leva tills det finns någon ja, ja, ja... Om gör inte Nej men, nej, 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 men alltså är ju... hur många det här är totalt på jordytan med tanke på alla konflikter som har varit och så vidare. Det är ju omöjligt att säga men det är ju i alla fall väldigt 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 många fler än vad de allra flesta människor klarar av att och föreställa sig. Och just i det här fallet kan man ju säga att det här är alltså ingenjörstrupper. Alltså normalt sett när vi tänker på att de åker ner och krigar, när människor tänker på det, då är det ju liksom en skyttelasse som är där nere och ha, har någon automatkarbin och, och lite ytterligare vapen sådär. Mm, och kanske, vet, kanske, så. kanske, en, ja, kanske en radio och kan påkalla lite artilleri. Men det är jävligt kanske det alltså. Men, men för syns skull så bör det väl kanske vinnas liksom. Så att de inte ska tro att de ska kriga med eldhandvapen mot indirekt eld för det går inte så bra. alltså. Det måste finnas någon trovärdighet i det där också för att det här ska fungera. Mm. Men, men antalet eller själva numerären på de här leokinekterna är ju så oerhört, oerhört stort. Så, så man måste ha ett antal distraktioner för att kunna genomföra det här. Och för, för man kan säga så här om man ska vara krass, där, om den svenska folkbildningen skulle få välja. Jag har talat med Conny och andra i det här sammanhanget för länge sedan. Alltså det värsta ni någonsin kan få uppleva, och ni kan inte ens drömma om det, för ni har inget begrepp om det. Det är att det kommer ett par pansarskyttefordon med folk i min ålder som inte har gjort någonting annat sedan Sovjetunionen föll. Än åkt runt och gjort befolkningsmässiga övergrepp. Det, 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 ett sånt gäng då med ett pansarskyttefordon här, vad ska vi skicka dit? Ja menar, har du... Har, har vi, ja precis ja, exakt. Det, det får ju bli något sånt då alltså, men det kommer <laughs> inte fungera liksom. Nej det kommer inte att göra det. Och precis som du säger, alltså, det, man, man vill inte ens tänka på det. Det är svårt mm. att föreställa sig, tack och, och lov. Och, man, och, och vad finns det då för möjligheter att göra sig av med det här? Överhuvudtaget. Jag menar de gaddar ihop sig och gör en liga i ett fängelse på nolltid. Och att, finns det bara någonting löst där så har de vapen blixtsnabbt alltså. Mm. Och tre veckor senare är dörrarna minerade också för säkerhets skull. Alltså. <laughs> det är du utan att Det är det enda de kan. Ja. Ja, ja, och, och, och tror då att de ska hålla på och pyssla med Och så gravt skadade alltså. Kan man också. Och då kan man ju säga så att de lider kraftigt av det här PTS. -et då. Och PTS jag... i sig är posttraumatiskt stressyndrom. Mm. Det kan man ju säga så här, det, det är ju ångest eller vad man ska säga. Det är någonting man har gjort som man inte tyckte var så bra. Och alla de här har garanterat haft en första gång när de tänkte att det, där, det här borde jag egentligen inte göra, men... Ja. Det är ju det är så enorma övergrepp som har gjort, mm. gjorts på jordens befolkning av mm. sådana här res, resande teatersällskap. Alltså. Mm. Och, och då kan man säga så här, man, vi skulle lätt föredra eh, eh, en, ett par doser covid-vaccin. Lätt! Ja. Framför, ja, säg så här. Då. Hamnar i krona på dem och de är sura på dig. Ja, eller bara de har ingenting att göra och jag är ja, lite ja, Visst. För det är bara mm. Mm. precis att... Det är ju det här, och det svåra är ju aldrig eller väldigt sällan att göra saker. Det svåra är ju att leva med det man har gjort. Så här. Ja så. Det här, det, här, det här är ju liksom... Och det här har ju aldrig funnits tidigare, det här, den här situationen. Ja, givetvis mm. inte men man, man kan tänka så här, men redan på ja, Gustav II Adolfs tid var det legoknäktar. Det har faktiskt inte varit så jävla mycket annat än legoknektar fram till modern tid när vi fick reguljära soldater innan dess. Mm. Så, jag menar, det bör, hela skiten börjar med privata företag som ställde upp egna mm. Men det var ju jävligt viktigt då också och, och om man tittar på svensk, för svensk vidkommande till exempel det här med den här regulariteten. Mm. Det innebär ju då att människor som så att säga, fanns inom Försvarsmakten, jag känner kände, borde ha känt den i alla fall, men jag har den på bild, min farfar. Då. Så det där som var militärer, då. Och de var ju liksom i den mån de inte pysslade med ja, bergslagshistoria men de var militärer också så det var inte med mig. Det var alltid militärer, ända bak till, ja, till 1600-talet har jag officersutnämningar. Ja. Faktiskt. Sådär, så att, men men de, de, där, de hade ju idéer om vandel och handel. Liksom, sådär. Och, man, man kan ju säga så här att det där kunde ju ta så politiska uttryck, det fanns ju en risk för det. Så är det. Mm. Men då hände någonting i Sverige den 5 maj 1931. Tror jag det var. Nej, ja, det var 31, men jag den 5 maj. Mm. Då uppstod en situation som gjorde att svensk militär aldrig mer skulle få användas inom landet mot befolkningen. Ordålen, ja. Mm. Konstigt nog. För annars skulle man ju kunna tänka sig att om inte befolkningen var tillräckligt förgiftad. Hjärntvättad alltså. Då mm. skulle det ju gått för, eller varit möjligt då, och det här var ju alltså i sviterna efter det här 1925 års försvarsbeslut. Mm. Det handlar ju någonstans om att de där måste vi tagga ner. Det där börjar bli tokigt, för det fanns sådana strömningar. Ja, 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 det fanns ja, ja. sådana strömningar som tyckte att det håller på att politiseras. Mm. På ett konstigt vis som inte passar deras moral och karaktär. Mm. Mm. Och det där gällde att ta bort. O oh, ja, de har ju fan tillgång till stora kanoner. Ska du skjuta den här skiten som står du militären? koll på militären. Mm. Pangpanget givetvis. Mm. Och, och, och som sagt det här är liksom lite större än vad människor i allmänhet kanske uppfattar. Kanske det då? Det kan vara så. Ja. Och, och, ja oomvändbara bort alltså. Mm. Det, som sagt vi har haft de här, ja, mm. ja sen kriget uppfanns jag säger rätt länge. Med andra ord. Mm. Jaha, och eh, det, här, det här är ju lite komiskt. Eller, det, är inte, det är inte skitkomiskt, men det är jävligt beskrivande. För, för i Dagens Nyheter har Elsa Kugelberg skrivit om de här 36 procenten som skulle klara Varnplikten då. Och hon tycker det låter överraskande högt. Och här, eh, vad ska jag säga? Det, det verkar precis som det här jag pratade om för en sekund sedan. Det här med det moraliska karaktärsmässiga draget. Mm. Vad är det för människor egentligen? i, i, i sådana här soldatsammanhang. Och vad, vad är det för speciellt? Är det där någonting dåligt? Eller kanske det där är lite grann som i USA? Där har man ju tänkt helt annorlunda. Där är ju grundtanken att militären svarar ju för skyddet av befolkningen och skyddet av konstitutionen. Mm. Mm. och Det innebär på något vis att det måste finnas en moralisk karaktärsmässig grund i det här. Mm -hmm. och hur blir det då om man tar in kreti och pleti på det viset? Där som saknar? Det, det är inte det att de inte, bara att de inte har det, men, för det kan de säkert få där. Men, men frågan är liksom om, om det kanske skulle vara implicerat lite tidigare om man ska vara säker på att det här ja... Men vi tar det här det här. Det var vara lite tidigare och allra senast då någon de ska in i militären. Ja men så. precis för om man börjar sätta vapen i händerna på det där så, så är det ju lätt hänt att det blir lite tokigt. Det måste ju funnits mm. liksom en, och, och det ska jag väl säga så här för i, erfarenhetsmässigt då sen i, i ja början, mitten på 80-talet där då jag kom in i militären militära då fram till idag och så där så med, med den kontakt jag har haft det i alla sammanhang då, så, så kan jag väl säga att jag är inte är så där jävla... Ja, nej. Den här, samma sak med polisen, när det varit något strul därefter. Ja, det blev liksom Vietnam, det blev lite eh, fäbodjänter och hej och hå liksom. Mm. Det, det slog, bytte liksom inriktning på något vis. Och, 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 det var svårt att få poliser, då fick man göra som kejsar var så man får ta vad man har. och Frågan om det var så jävla lyckat. Jag vet inte han, uh, vad heter, Tore Wiklund, Wikström. Där, uh, han var ju inte riktigt, liksom man inte så i det där. Nej, det kan man förstå. Han verkar ju ha haft moral den gubben. Ja, mm. märkligt. Han sköt, jag var ju till och med förhandlare på, på någon av står i de här Ja. Ja, jag vet inte. Vad som än eh, står i mönstringshandboken eller sägs i försvarsmaktens reklamfilmer är militärlivet förknippat med risker och moraliska, eller också moraliska. Storbritannien är ett varnande exempel skriver Dagens Nyheter, Ny, Nyheters Kug, Elsa Kugelberg. Det som ska skickas till mönstring fick förra veckan ett litet häfte hemskickat. I mönstringshandboken får de tips och värnpliktiga berättar om personlig utveckling, om insikten att man klarar mycket mer än vad man tror eller trodde och om allt de lärt sig av nya bästa kompisar från olika kulturer, livsåskådningar och ekonomiska förutsättningar. Vi kan väl flika in då Conny att det här handlar ju någonstans också om en viss grad av utvecklad självbetraktelse. en viss grad ja. Ja men så. Mm. Och, och, och om jag skulle ta en person som jag liksom... Eh, ja, skulle jag hålla på med ledarskapsutbildning. Jag känner, känner någon som är rätt duktig på ledarskapsutbildning men kanske behöver en mentor på ett högre plan så där till exempel. Skulle hålla på med sånt där. Då skulle jag nog ta dig faktiskt. jag Skulle inte ta Bosse Savinski <laughs> För då skulle de börja börja fundera på vad de ska anfalla förr eller senare. <laughs> Nej men han ringde häromdagen så det, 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 han faktiskt men det så. Ja. Ja, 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 han, han, han tänker övergå mer till att bli som en slags riddare, en moralisk riddare, säger han då. Sådär. Det jag... låter fan himla bra! Ja, ja, ja. <laughs> Moraliska riddare kan man behöva och det gör ju ingenting om man vet hur man vill vara till folk heller. <laughs> nej, nej, precis. Det kan vara bra så. <laughs> ja, ja, jättekonstigt alltså. Gör ditt bästa för Sverige, står i den här boken, eller det, det häftet. Då. Samma känsla finns i Försvarsmaktens Nya reklamfilm för marinen som helt trovärdigt visar upp något så exotiskt som Generation Z utomhus tillsammans. Unga killar, inga skärmar, bland vänner som skrattar, klättrar, problemlöser på klippor vid havet och i solen. En utmaning, alla möjligheter, en utbildning i toppklass blinkar i myndighetens typ snittonsatt med dramatisk filmmusik. Om mönstringshandboken fokuserar på fördelar för individen är det Ja, filmen tydligare med de faror som värnplikten innebär? Någon kämpar med en brand, någon annan ligger på en bår. Det militära yrket är förknippat med risker, man kan skadas, traumatiseras eller dödas. Nackdelarna är uppenbara, men diskuteras sällan direkt. Det blir antingen glorifierade som i statsministerns koppling mellan medborgarskapet och försvaret av Sverige med vapen i hand och med livet som insats. Och, och, men det måste nästan alla förstå i det här laget, i det här, folkbildnings i det här, laget, i det här folkbildningsprojektet. Att det är ingen tillfällighet att när de här grejerna kommer nu så kommer det någonting om statsministern också. Och, och, ja, ja. Ni, ni, för, ni förstår tajmingen tror jag. Ja. Det tror jag med. Jag är ja. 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 Och, och som sagt, vapen i hand och livet som insats säger Uffe som ser ut som, ja som man inte tänkte ja, ta tag i det själv helt enkelt. Eller, förbli, eller förblir implicita som i rättvisa argumentet för värnplikten. Ja, ja, det är för att den innebär en nackdel som den ska fördelas över hela befolkningen då. Ja. I en ny forskningsartikel i den världsledande tidskriften American Political Science Review beskriver krigsetikerna Jonathan Perry och Christina Easton en annan och förbisedd form av risk. Risken att rekryteringen begår allvarligt, ja, allvarligt om, rekryten begår allvarligt omoraliska handlingar. Det, det är liksom det, det vi var inne här på, det här med främlingslegionen. Det fanns en gång då de valde att göra någonting som de inte gjorde. Den här posttraumatiska stressen är alltså det är att man inte förlikas sig med sig själv någonstans och då kommer det här förr eller senare i kappen. Och, och Då kan det ta vilka jävla konstiga uttryck som helst då. Mm. Man, och det har ju hänt fler än en gång om vi säger så. Kan man säga. Ja. Mm. Och staten utsätter människor för den här moraliska risken när den placerar dem i ett sammanhang där sannolikheten för att de gör fel ökar och i krigets kaos ökar den alltid menar forskarna. I en krigssituation får man i uppgift att skada vissa men inte andra. Och då kanske man själv börja fundera över grunderna i det här. Hur, hur är det liksom säkert? att I så fall måste man vara ganska på det klara med vilket som är det ena och vilket som är det andra och vad som är skillnaden däremellan. Det kanske inte riktigt är okej säga, att säga vi ska göra så här därför att onda ögon. Inte det, det, det är liksom det, inte nej. den starkaste bevekelsegrunden om man säger det så. Nej. Det måste man kan se... väl också säga att när sådana argument väl fungerar, mm. då är det illa. Då ja då men så, så kan man säga. Så. Mm. Ja, och, och man måste liksom ha allas bästa, vad är det för någonting då? Det är svenska behöver för det en tävling med någon annan då. Eller, men kanske det inte är någon bra idé att tävla på, i landskamp med militär och vapen. Kanske. Det kanske inte är något bra. Och, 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 och om man är så jävla värdelös på att kommunicera sina ställningstaganden och, och sina tankar och känslor. Så att vederbörande direkt känner att den vill begå övergrepp mot den själv då. Mm. Men då kanske man ska öva upp sin kommunikationsförmåga först och främst. Mm. Man ska i alla fall överväga den möjligheten. Det kan ju vara att den andra är, jo, är en ja, som, men... Man kan säga så här att om den situationen uppstår så beror det i alla fall inte på att man själv har tillräcklig kommunikationsförmåga. Det kan man konstatera. Mm. Det kan man absolut säga. Mm. Mm. Så är det. Ja, det där är, är ju lite... Speciellt i det här läget för det har det här aldrig, vi aldrig varit här någon gång på jordens historia. Ja. Faktiskt. Och eh, risken att eh, det blir lite tokigt är ju stort alltså, i, i en krigssituation. Och eh, Man är ofta utmattad och livet pressad till gränsen. Risken att döda oskyldiga är högre där än när man tämtar pluggar eller tittar på tv. Och, och Det borde de flesta människor klara av att förstå. Alltså. Poängen är inte att individen äger sina handlingar utan att även staten har ett ansvar att inte utsätta medborgarna för mer moralisk risk än absolut nödvändigt. Men säga, ja. lägga, om alla lägger ner militären så blir det länga krig nog. Det kan man säga. Men det är för räckligt. Mm. Ja. Problemet är ju då att, så att säga, den här själsliga utvecklingsnivån, bildningsnivån, den är, den är inte tillräcklig för det än. Nej, man kan ju säga att om, om alla lägger ner militärerna så kommer mm. det finnas ett gäng som snabbt finner varandra och bildar liga och gör mm. en egen militär. Som, det, det är ju så. Ja, men, så, då blir det en milis av det där, mm. helt enkelt. Klockrent säkert. Ja, mm. och eh, ja, vad ska man säga? Poängen är inte att individen inte äger sina handlingar utan att även staten har ett ansvar att inte utsätta medborgarna för mer moralisk risk än absolut nödvändigt och, och, för annars blir det ju lätt hänt att de utsätter dem för mer moralisk risk än vad individen förmår att hantera. Och då är att... kanske de skulle byta ekonomiskt system till Nej men det? Visst, så. Mm, det, men det handlar <laughs> ju om individens utveckling. Ja, ja. Och, och det är klart att de som tjänar mycket på det här systemet, de är ju med, med ganska stor säkerhet eller stor visshet då, även för då en väldigt stark militärmakt som ska eh, se till att Ryssland förlorar eh, För att har onda ögon. Och så då kan vi förresten ta deras naturresurser också om vi får chansen. Mm. Men Medan du håller på. Ja, precis. Ja, mm. <laughs> ja. I Storbritannien är ett varnande exempel, i alla fall, ungdomar rekryteras från 16 år och framförallt i ett socioekonomiskt utsatt, utsatta områden, då raggar man det här. Och det kanske inte är så bra med avseende på det här med pengarna och sådana grejer. En majoritet är lågutbildade. 75% har en läsförmåga som motsvarar en 11-årings och många har haft det tufft under uppväxten då. Unga är dessutom överrepresenterade i de stridande roller där svåra beslut måste fattas under extrem stress. Och det kan man ju säga så här. Då finns det några som växer med uppgiften och det finns några andra som inte växer med uppgiften och som det, ja. Mm. Så är det. Det där är, är liksom... Oh, är oh, oh, oh. Och om man inbillar sig att det här inte har... Den här utvecklingen har, har kommit till utan att det fanns någon som tänkte på att det kunde bli just så här. Då har man fel. Det förstod man för länge sedan. Mm. Väldigt ja. länge sedan. Det är väldigt, väldigt länge sedan alltså. ja. Ja. Ju yngre och mer sårbar man är desto mer träning behöver man. Och desto sämre, eller sämre passar man i sådana roller. Den brittiska upplägget tycks som gjort för att maximera den moraliska risken eh, som forskarna understryker är särskilt svår att hantera innan hjärnans system för impulskontroll, känsloreglering och långtidsplanering är färdigutvecklade. För män är det ungefär vid 25, sex år efter att de i Sverige har kallats till mönstring. Och, eh, om ni inte trodde jag var på bollen så var jag på bollen, fick ni höra där. Då, då? Mm. Mm. När det i mars framkom att bara 36 av 18-åringarna bedöms klara lumpen och utbröt ramaskri. Alltså, debattörer såg ett flyktbeteende hos sönderprivatiserade individualister som enbart tänker på sig själva. Men, men Pliktverket framhöll att kraven är höga av en orsak. Det här är en utbildning som kan leda till att de det värsta inträffar så ska man fungera i stridande förband och klara krigets påfrest, Krigets krav brukar man säga annars. Säger man egentligen. Mm. Mm. Tar man det på allvar låter 36 procent ändå ganska högt tycker man i artikeln. Och det kan man väl säga. Ja, det tycker jag. Och jag tycker även Pliktverket håller en poäng med vad de säger. Om du nu ska ha militär och tänkte göra vad ska, Då ska vi inte ha dem halta och lytta och mm. logik, det där, va? Ja. Det är med, det är samma måste gälla det som alla andra. Vem mm. vill inte ha de bästa inom varje ja, ämne? Vare ja. sig militär eller svetsare eller vad fan det är som ska är. Ja. Du vill ha de bästa. Och, och Det, det festliga med det här förstår du, att det kommer en till artikel då. Hack i häl på det här. Mm. Och det handlar om en insändare att säga åt på ett nedvärderande sätt. Gör bara saken värre och det är sånt där man normalt sett då man slår ju liksom lite ja men stopp här nu liksom. Säga åt och... och, och man, kan ju, man kan ju dra det lite enkelt sådär att redan från ben så ska det väl egentligen vara så här att barn måste ha en ledare, en förebild. Så, oh. ja, och då måste lära sig vad som är rätt eller fel. Och när, när det är fel måste det finnas konsekvenser. Mm, just. Och, ja, och det, det här är lite speciellt för det här är första gången det händer, för det är båda idén. Annars brukar de ju växla mellan Svenska Dagbladet och DN. Det här är båda idén idag. Och det verkar liksom som att de bildar ett tema och här kommer en annan liksom, lite vinkel på det här. Det finns en oerhörd stor, stor fara att felbehandla normbrytande beteenden som att ge skollektioner i moral och etik. Säga åt på ett nedvärderande sätt gör bara saken värre skriver Ekaterina Ivanova, legitimerad psykolog och doktor i psykologi och forskare vid Karolinska institutet. I, ingen vidare meritförteckning men vi, vi ska ändå se vad hon säger. Mm. Gängvåldet som kryper ner i åldrarna eh, berör alla. Efter förra veckans dödsskjutning, för det, det är ju liksom, det är liksom lite grann samma zon här va. Efter förra veckans dödsskjutning i Skärholmen undrar många vad som kan göras för att stoppa utvecklingen. Frågan har ställts till polismästaren Karin Götblad, Dagens Nyheter den 12 Hennes svar är ett hemmasnickrat förslag som kan göra saker värre. Och det är väl inte särskilt oväntat i och för sig, så so far så so god. <här> Nej. Götblad... Ja, Götblad väntar ja, vi oss inte nej, så mycket. Nej, nej, nej. Hon behöver se ut på bilderna också som man kunde förvänta sig skulle göra i det här sammanhanget också. Mm -hmm. Götblad efterfrågar lektioner i moral och etik i skolan, men sådana lektioner skulle inte gagna elever som riskerar att hamna snett. De behöver få stärkt impulskontroll och social problemlösning, vilket minskar normbrytande beteenden och därmed förebygger framtida kriminalitet. Det är väl liksom det som är problemet, att gå till roten med det här. Det är helt rätt alltså. Tusentals lärare, rektorer, elevhälso och fritidspersonal, socialtjänstanläggare, idrottsledare och andra yrkesgrupper arbetar mödosamt med forskningsbaserade insatser som gång på gång visar sig uppnå just de effekter polismästaren efterfrågar. Det handlar om skolsatsning, som i Bispax i skolan, höja spelet upp, Centrum i Västra Götaland för att nämna några. Det kanadensiska brottsförebyggande programmet snabbt är på ingång och så får inte föräldrastöd glömmas naturligtvis i det här. Allt sker enligt riktlinjer från Brottsförebyggande rådet, Socialstyrelsen och Statens beredning för medicinska utvärderingar och det tycker jag man ska fram hålla fram här nu. att alla är ju inte dåliga i de här organisationerna. Det finns ju ett helt, helt stim med folk som faktiskt tror på vad de gör och dessutom försöker göra det och inte ser att det finns, alltså det finns någonting, en väv inuti strukturen som gör att det hela tiden blir snett alltså. Det dräller av välvilliga människor i det här systemet som vill gott men inte förstår Nä, vad, vad så är systemet mm. de verkar inom. Ja. Och det, det är fan det mest tråkiga av allt nästan. Ja och, och det är olyckligt att en polisiär expert på ungdomsbrottslighet dels framstår som ovetande om det arbete som pågår, dels kommer med ett förslag som saknar förankring i verkligheten. Och Ja, vad ska vi säga? Götblad ja, hon är annars duktig på att rigga sånt här skit som eh, heroinplacering av, eller ja, på Gotland mm. till exempel, 1,4 kilo vet jag precis en hel del om faktiskt. Det där. Det finns en oerhört stor fara med att felbehandla normbrytande beteenden som att ge skollektioner i moral och etik. Ett barn som inte får rätt hjälp att lära sig att agera konstruktivt i utmanande situationer riskerar att finnas i en värld av tillrättavisningar. Tilltron till den egna förmågan att känna sig som en del av normsamhället minskar och man drar sig undan. Och, och det är klart att det här blir ett jätteproblem just nu alltså. När normen eller normaliteten visar sig vara liksom, eller visar sig ha varit helt åt helvete. Så vi står alltså i en jätte, jätte brytningspunkt, alltså paradigmskiftet eller paradigmskiftenas paradigmskifte. Mm. Det är där vi står nu och då tror jag inte man ska liksom uppmuntra till det här med, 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 det kommer alltid någon sån där illasinnad, det är en sån som jag kanske till exempel, fast med illa, illasinnad. Det han han, han, han säger öppet nästan jag ska inte ha någon jävla altruism. Här. Mm. Vi ska helst ha fria krig. Jag ska ha mitt och jag skiter Jag, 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 jag tar fria kriget, jag chansar mm. helt enkelt. Mm. Mm. Jag tror på min förmåga att bilda liga, skapa stridande förband och så vidare. Mm. Ja. Och det behövs ju med en sån bara. En enda. Jajamän. Så är det här liksom ett jätteproblem. Mm. Ja, att slå följe med andra i samma sitt blir den enda chansen att uppleva samhörighet. Att bryta mot samhällets normer blir så småningom eftertraktat. Forskningsbaserade preventiva metoder bryter den kedjan. Och, och, och det är precis vad jag just sa, alltså. det, det, det kommer alltid någon som kan bilda liga och få dem att känna tillhörighet. Samhörighet. Ja, hade det inte varit så så hade man kunnat räkna ut framtiden hur lätt som helst. Mm. Men det är den här mänskliga faktorn. Den, den gruppdynamiken är ju lika, det här med, med tillhörighet, kontrollfasen och, och samhörighet. Det är liksom samma dynamik. Va? Det är bara att mål, målet är inte liksom, det är inte till för alla på slutet. Nej. Det är så det är. Det är. Liksom. Och ja, Gemensamt för nästan alla preventiva metoder är att man skapar tydliga förväntningar på hur man ska agera, men också goda förutsättningar för barn att öva på impulskontroll och prosociala beteenden. Och att man firar framgångar. Man, man behandlar alltså dessa som färdigheter, likt förmågan att läsa eller räkna mattetal, där alla är olika bra i början men alla kan utvecklas med rätt stöd. Och... Att ett barn som behöver hjälp med impulskontroll kommer däremot inte att på ett magiskt sätt plocka fram den färdigheten om hen blir tillräckligt skambelagd. Liksom. Om man bara skäller på henne tillräckligt mycket då. Eller slår vederbörande tillräckligt mycket så, så kommer... In, det är ju en gammal ja, ja, så kommer ju den här konstruktiviteten då som behövs för impulskontrollen i det här. Och det, det, det är jättekonstigt. Det gör, det gör inte det alltså. Det är, Nej, helt, det är helt säkert. Mm. Eh, lika lite som ett barn med mattvårigheter blir mattesnille eh, efter tillräckligt mycket utskällningar. Ja, eh, en livslång aversion mot matte kan vi däremot räkna med. Det var där, med. Mm. Den aversionen mot samhället har vi inte råd med. Nej, det kan man säga har vi inte råd med. Vi ska försöka undvika det alltså. Ska mm. vi då lämna den åttaåring som skriker på biblioteket i fred? Eh, det behöver vi inte göra. Eller, eh, beh behöver vi inte göra. Tydliga normer om vuxenvärld som bryr sig är ytterst viktiga, det är väl allt i princip. Men hur vi förmedlar det har en avgörande betydelse. Det klassiska ”säga åt” för att använda intervjuns egna ord kan kännas rimligt och rättvist, men det lär funka fint. Men inte heller riktigt behövas med ett barn som inte är i riskzonen för utanförskap. Det riskerar dock att bidra till den negativa utvecklingen hos någon med begynnande problem om det råkar göras på ett nedvärderande eller alltför skambeläggande sätt. Och, och det får man väl säga, det, det lär ju stämma så det räcker. Kom fram, säg ett lättsamt hej, fråga om något, om något spännande har hänt. Kom ihåg att det är en åttaåring jag pratar med och påminn om att man ska tala tyst på biblioteket och tacka när skriket upphör. och Be om hjälp eh, att hitta en bok, tacka för hjälpen, hitta fler sätt att hitta eh, dina sätt. från fyra biblioteksnärvaron, det är där vi vill ha åttaåringar. Att, att guida ett litet barn i civilkurage av, av större kaliber än att enbart sätta ner foten. Vi vet vad som fungerar och, och låt oss göra det här, är ett budskap som nu sjunkit in hos många. Men det tål att det upprepas i makthavarna och beslutsfattarna är med på tåget. Tyvärr är det ju så att det har aldrig varit meningen att de skulle vara med på tåget. Det är ju som jag återkommande säger så här. De här människorna som sitter på förtroendevalda positioner, de har liksom inte skapat så mycket från grund och botten själva. De är liksom formerna av de här follarna som de har gått i. Det kan man gott säga. Och det här är ju sånt som i dagens läge är eh, rätt så, ja vad ska vi säga? Det är rätt så gångbara tankar. Det är gångbart liksom att börja fundera på det här. Ja. Och jag vet inte liksom det här med, så blev frågan om juridiskt kön Ulf Kristerssons huvudverk. och det är väl inte mycket att säga mer än att ja det är hans huvudverk nu. Och... och ja. Politisk skitshow som sagt var, svenskarna ja. Och jag kan inte tänka mig en fråga som är mer ointressant för majoriteten av svenskar än det där. Samtidigt ja. som det liksom, de tycker att men vi ska inte ha det. De flesta tycker nog att det, där, det verkar ju fan helt coolt. Sådär. Men mm. Samtidigt så, ja, jag vet inte. Ja. Det är inte lätt att... Som sagt, en splittrad regering internt missnöjer Moderaterna och en statsminister under press parallellt med korv firande Jan Emanuel och, och Sara. Och det, liksom. det är dessutom klart och tydligt deklarerat från Moderaterna att nu jävlar viner partiviskan här när det ska röstas om detta ja. idag. Ja. Ja. Så igen, det exponeras. Det här är, sugiers kära svenska befolkning. Ja. Jag, jag, säger, jag säger som en polare brukar jag säga ibland så här och det ena någonting, så här, fan vi får nog ringa någon vuxen. Ja. <laughs> och jag menar, den här befolkningen... Vilka vuxna ska vi ringa? Det finns fan ingen i regeringen. De ser bara mindre och mindre, och mindre ut. Ja. Barnsligare och barnsligare. Falukorvar och könslags... Vad fan är det här för jävla mm. cirkus? Så så det har bara börjat. Ja Men avståndet mellan och RFSL och Pride och det här det är inte så långt. Nej, det är det inte. Nej. Det är inte svårt att knyta ihop det med diverse. Ja, K.E.A. kan inte låta bli att jävlas med dig så han skickar in en kommentar. Könsligt ämne på min ära. Ja, det är en Göteborgs-ära det, så det kan man säga. Ja. <laughs> ja, jävla göteborgare <laughs> är allt jag säger. Ja. Men Ebbas svanesång är, är i alla fall i full gång. där Hon tar ton nu. Och... Kan det inte Ja, men alltså vadå kristen måste Redan där måste man väl Eh, vadå, vad, vad är det för någonting? Men jag är ju inte kristen så det här kan inte vara för mig då. Det Finns ingen atetisk, eh, det ingen ateetisk... Nej, säger alltså, sekulär eh, demokrati? Eller, jag ja, vet men, jag, jag, inte men... Jag kanske är men, men Agnostisk demokrati. När man, men när man lägger in då den här kristendomen, hur ska den definieras? Det finns ju olika kristendomar. Det gör det ju. Vilken kristendom är det? Är det den före Arianska krigen eller är det före det blev godkänt då, 313 efter Kristus av Konstantin den store? Där? Är det kanske rent av sån kristendom? Vilken kristendom är det? Ja, vi har ju protestanter och katoliker och sen har vi ju de splittrat upp sig och det är, autodox, ja, det är alltså. ja, ja, ja. Ja, Jättemärkligt det där. Ja, ja. Men hon har ju övergripande, hon är liksom Ja, hon är mest kristen av dem allihop. Ja, ja. Hon är överkristen på något vis. Ja, alltså. ja, ja, ja. Men hon har ju kört falukorvstricket också. Det, är hon, det var ju hon som trodde det. <laughs> och det var väl valkampanjen. två år sedan. Ja, alltså jag var. vet år, inte, hur fan. Ja. Ja, jag är inte avundsjuk på nej, Man nej, nej. Inte, så, ja. Ja. ja Tror de på sig halva så är det bara att beklaga. Ja. Ja, ja. Men hon ställer ju en ganska relevant fråga ändå, på den här, vilken politik, hon menar ju Folklistan. Då. Ja, hon om ja. vilken politik får man? <laughs> ja, ska partipolitik verkligen vara ledande med och finka mm. så att det kommer nu. Ja, men den här politiken. Det är ju liksom kosmetika för att dölja ett budskap eller en ja, ja. handling Parti som inte skulle accepteras ja så är, så är det. Så är det. Ja. Och man kommer ju kunna se det här i, i ljuset av vad har man gjort egentligen för folkbildningen? Det är vad som det hela handlar om. De har här... viftat med regnbågsflagga ja? Det må de gjort? Mm. Fram vet om Pride-tåget är det bästa alltså? Frågan är det finns något mycket sämre för samhällsutvecklingen? Det kan man. Ja, det, det, det skulle det är inte... vara det monetära system. Ja, men lite så. Men, men man kan väl nästan säga då att det är ju det är få rörelser, det är inte, få, ja. det är i alla fall inte många rörelser som har skapat mer opinion Osan, alltså, ja, och, ja, precis. Ja, är... i olika så, riktningar. Så. Mm. Så, så, så. så är det Ja, ja det tryggare valet är i alla fall, krisdemokraterna då. Och jag vet inte faktiskt, det, ja, det, det, det är som, det är som... Och om Ulf Kristersson i förra artikeln där var lite halvtöntig och dålig och, och så, så kan man väl säga så här att gör ju inte mycket bättre ifrån sig. Alltså. Det kommer ingen av dem att göra här på ett bra sätt. Nej, det är, nej. Det är inte tänkt så. Jag blir mm. väldigt förvånad om det är någon som reser sig upp och skiner. Och, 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 och nu försöker de slå ett slag för det här med, med asyl. Det måste i första hand riktas till de mest behövande snarare än de med mest resurser. Nöden är stor och vi vet att många söker möjligheten till bättre framtid för sig själva och sina barn. De, ja, vem är det som ställer till dem där, Vad är det som utgör anledningen till att de väljer att uh, migrera? Håter till Sverige ja, ja. Först och främst att de väljer att migrera ja, och sen då att de ja. väljer att åka dit de åker. Ja. Hur kommer det, så? Varför säger de ingenting du? ingenting? Kan kanske skulle fråga Jimmy? Ja det kanske han gör. Jag vet inte. Vi försökte ju ställa frågor till honom någon, någon gång. där Men då var säkerhetspolisen så jävla entusiastiska hela tiden. Ja det var de ju. De uppvaktar oss och inte honom. Ja, de ja, tänker väl inte ställa till något? Va? Vad frågar de? Det var i Sundsvall den gången va? Ah, när kom och ja, så, alltså, så, så, oh, oh. Jimmy och Albin eller vad fan ja, Det är, det är också en alltså, jävla dum fråga. Om jag nu hade kommit hit för att tänka ställa till någonting. Om se på frågan rätt ut då. Och du säger, ja oh, fan det hade jag, fan du kom på mig. Men, ja, det blir ja, inget nu då. Nej. Det är så jävla dumt som man svimmar ju nästan. Ja, ja, alltså, ja. Ungefär som när någon frågar någon som just har vunnit en sportturnering eller någonting. Mm. Hur känns det? Ja vad fan mm. tror du? Ja, Den för... sämsta stunden i mitt liv, jag var det jag tränade för. Och då, de lokala politikerna då i Sverigedemokraterna <hör> i Sundsvall. Mm. De informerades alltså av Säkerhetspolisen att det kunde dyka upp då sådana här element och i allmänhet och ett element i, i, i synnerhet. Och de hade en lista då, som man har rödmärkt på. Då. Och, mm. Men där fanns det liksom en person, och han var till och med brunmärkt för alla skulle fatta att han var en nazist. <hör> Så är, det, så är det. Men det är samma den här... Du kommer ihåg Ikea här fick kritik sist ju? Ja. ja och så gick ja. det... Nej det var inte Det var de nej, med bomullen, H&M. Ja ja. Ja, ja ja. Och naturligtvis han, prästhållsmannen går ut och säger att vi har bröstit. Ja men Ikea så, har också fått för ja, kritik. Ja visst. Han, så, ja. Men alla dessa... Varför, var fråg, varför frågar de ens dessa människor? Vad förväntar ja. de sig för försvar? Ja, vi skiter mm. i lagar och regler. Tror de mm. de, de är satta för att säga exakt det? Det är så jävla dött mm. som man svimmar ju. Ja. Men de, de, de är, är det någon som tror att när jag har betalt för att sitta här och mm. säga att nej men vi tar detta på allvar. Och här, och, är det någon som tror att någon någonsin kommer säga det? Det är ja. inte säkert de förstår det själva. De kanske är sådana som så tror verkligen på det de gör. Det men, och, och hon lägger på här på slutet någonting som är liksom eh, eh, ja jättekonstigt alltså. Mm säger så här, vi är väldigt glada för att fått migrationspakten på plats. Men det löser gårdagens problem, inte morgondagens. Vårt förslag syftar till att förbättra villkoren för både migranterna och, och, och mottagarländerna. Men, men hur... Då räknar hon med att det kommer fortsätta komma migranter helt enkelt. Ja, och, migran och, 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 ja men och, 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 varför, varför då? Liksom? Vilken Var tekopp är det hon, mm. hon tittar där, hur ligger bladen egentligen här? Har tar åkort kanske? Jag vet inte. Mm. Och, och vad beror de här? Är det, det är slumpen som borde sår och skördar här antar jag? då? Eller? Ja, det är en del röta också. Ja. Är slump. Ja. ja, röta är det i alla fall. Det är helt säkert. Det är helt säkert ja. Ja, ja. Mycket märkligt alltså. och... och... Ingen rättighet till statliga jobb i Svenska Dagbladet. Kan man vara klimataktivist och handla klimatfrågor på statlig myndighet i det här? Ja, vem får tycka vad och varför egentligen? Men, men ska det inte vara så liksom att myndigheterna ska väl ha argument i, eller, eller argument som på logiskt konsekvent då leder till Ja, till saklig grund. Liksom, typ. det ja, finns för lite, liksom. ja, för arbetsuppgifterna. Ja, och i någon mån så måste det där då leda till någonting som är för allas bästa eller samhällets ja, långsiktigt hållbara utveckling. Mm. Mm. Men, men och, och det blir liksom en pseudodiskussion det här då att, att eh, det blir godtycklighet och men det är ju lite grann som, det var antingen så, var, var, vilka myndigheter och vilka kriterier. Om vi säger så här då, ja men ska vi ha en militär som är politisk och går i Pride då? Ja, kanske vi ska till rättsväsendet som domaren i Sundsvall så så, ja, som satt och runkade på pendeltåget där och inte blev av med jobbet. Eller snor köttbullar på Ica Ja, till exempel. Ja, en domare i högsta hov eller Högsta domstolen var det? Ja oh, visst. Oh, det kanske inte var köttbullar men hon snodde ja, något i Något, något liksom. mm. småskit alltså. Ja, men med det sagt så ska man väl säga att hon gjorde nog det helt frivilligt istället för att och möta konsekvenserna av alternativet. Det kan nog vara så. Ja. Så kan vi säga. Mm. I könsdysforins klimatpandemonium. Det är en bra kombination. Att inte skada är viktigast skriver Tove Livendal då som får anses vara någon av de tyngre i de här sammanhangen men som har ja, fått en uppgift som ibland kanske jag kan uppleva är lite taskig men jag känner inte till allt om en i hela världen. Så det... jag men äh, till ja. något då. Äh. Mer, mer än att ja, jag har förstått att hon är ja. tydligen ett tungt namn inom journalismen. Ja, hon satt ju alltid i morgonsofferna förr i så sådär. Och, okay. och så för länge sedan. Ah, alltså. ja. Ja. Jag tror aldrig jag tittar ja. på För det under... första är jag inte uppe så tidigt. <laughs> mm. Under onsdagen röstar riksdagen om förslaget till ny könstillhörighetslag. Det sker i ett sammanhang där ingen av de 349 ledamöterna kan förklara den uppseendeväckande uppgång av personer under 2010-talet som diagnostiseras med vad som kallas könsidentitetsstörning. Oh, oh. Mikael Landén, idag professor och överläkare på sektionen för psykiatri och neurokemi vid Göteborgs universitet, la 1999 fram sin avhandling om transsexualism. 2019 skrev han i Läkartidningen om fenomenet och kunde konstatera ja, att 727 unga personer diagnostiseras år 2017 jämfört med 31 personer 10 år tidigare. Ökningen motsvarar 2345 procent. Ja, man kan säga att det fanns ju inga sådana innan ordet fanns i alla fall. Det Nej, kan inte, det kan vi vara helt säkra på. Mm. Mm. Och, och att media spelar en roll i det här kan vi dra som förlängning på det då. Mm. Mm -hmm. en, fa ja, kort också. en faktor mm -hmm. som är svår att bortse ifrån är att den ökade användning av sociala medier i tid sammanfaller med ökningen av könsdysfori. Ja, och som sagt, det måste eller visualiseras på något sätt allt det här. I artikeln diskuterades de olika hypoteser som har ställts upp för att förklara ökningen, som även märks internationellt. Några av de anledningar som har varit tillgång till information via internet, minskad stigmatisering och att kravet på sterilisering vid ändring av könstillhörighet har tagits bort. Men som Mikael Landén påpekar var användare av internet utbrett redan 2007 och medierapporteringen om transsexualism Transsexualism har under decennier varit omfattande. Toleransen mot transsexuella har varit stor under lång tid. Ett alternativ forskarna lyft fram är kulturbunden psykologisk smitta. På lekmannasvenska, unga människor påverkar varandra Landén förklarar att det finns en, en viss sannolikhet för att personer som i de tidiga tonåren uppmuntras att överpröva sin könsidentitet också gör det. En faktor som är svår att bortse ifrån är att en ökade användning av sociala medier i tid sammanfaller med ökningen av könsdysfori. Man har även konstaterat att autismspektrumet är vanligare hos personer med könsdysfori och en hypotes är att dessa personer också är mer känsliga för påverkan i sociala nätverk. Landens forskning från 1998 visar att 12 personer år av 218 hade ångrat sin förändrade könstillhörighet och ansökt om att få återgå till, till sitt tidigare kön. I medeltal dröjde det drygt sju år. Alltså Conny, jag måste fråga dig, alltså, det här, om man ångrar sig sådär, mm. tycker inte du att det är lite illa ställt då när, när man måste ansöka om att få återgå? <laughs> Jag vet inte vad jag ska säga om det, alltså, det... Ja, Man kan alltså inte få någon uppfattning om i vilken utsträckning personerna ångrar ändrad känslighet med mindre än 10 års uppföljningstid. Alltså. Ja... Men sen måste man väl mäta då, hur mycket ångrar de så Ångrar de ja, tillräckligt mycket? För alltså. att... <laughs> Och kanske man, blir man ledsen när man ångrar eller är glad? i olika värt liksom? Mm -hmm. Vilken känsla som finns i förhållande till den här ången. Åh, Och är det, nej, ja. är det mycket ångest i det där då kanske man kan få po posttraumatiskt stresssyndrom. Och fan vet vilka uttryck den antar sig. Ja, ja, det kanske man kan klassa det som krigsskada rent utav. Ja, I informationskriget så. om inte ja, annat. ja Ja. Den tidigare skolministern, ja. Lina Axelsson kilbons socialdemokrat, även transperson, skrev i Expressen den 4 fjärde om sin tidiga insikt om könsdysforin vid fem års ålder och sin långa kamp för att bli den kvinna hon kände sig som. Hon tvångssteriliserades vid 21 och fick vänta på att få korrigera sitt juridiska kön till hon var nästan 24. Axelsson kilbons inlägg var en replik på en debattartikel som 54 undertecknare skrivit om motlagförändringen. Ja. För detta statsrådet fann inlägget eh, av de 54 vara oförskämt var of, och ifrågasätter deras kompetens. Det tycks inte finnas så många kända transpersoner bland de 54 undertecknarna. Men det fanns däremot en hel del tunga experter inom barnmedicin, psykiatri, endokrinologi och eh, med all respekt och medkänsla för Axelsson Axelsson Kilbons svåra erfarenheter, inklusive de övergrepp som staten har gjort sig skyldig till. Men den föreslagna lagen är inte till för att ge henne upprättelse. Det riksdagen har att ta ställning till är om lagen skyddar unga oavsett könsidentitet. Olofsgårds ansats är snarare predikanternas vrede mot kättringen ett högt känslomässigt tonläge kombinerat med en eh, mästrande inställning till den som hyser andra åsikter. Lina Axelsson Kilboms utskällning av de 54 undertecknarna fick Liberalernas Jakob eh, Olofsgård nyligen upphöjt till partisekreterare att ta till orda. Han är en av de främsta förespråkarna för den nya lagen. Han länkade till artikeln och skrev på kryss då. Det är nu både Hannes Kjöller, Hannes som också varnat för konsekvenserna av lagen, och, och Tove livendal och alla andra tyckare måste leverera en text som svarar vettigt på denna text eller skriva en rättelse och be om ursäkt för att de hade fel läs. Ja, man får hoppas att de andra riksdagsledamöterna förmår väga de många och sakliga argumenten på mer, ett mer balanserat sätt än, så, än på så, så alltså. Olofsgårds ansats är snarare predikantens vrede mot kättaren, alltså ett högt känslomässigt onläge kombinerat med en mästrande inställning till den som hyser andra åsikter. Men fria opinionsbildare behöver inte be om ursäkt för att de hyser och uttrycker andra åsikter om politiska lagstiftningsförslag. En kritisk läsare påpekade för Olofsgård att, på, på då, att Axelsson Kihlblom Ja, varken berört frågan om varför man bör sänka åldern då det är möjligt att byta juridiskt kön till just 16 år eller en omständighet att 80 procent av de som identifierar sig som transpersoner återidentifierar sig med sitt biologiska kön efter genomgången pubertet. Jakob Olofgårds svar. Hon visste när hon var fem år gammal. Hur många har ångrat ett juridiskt könsbyte när hon visste hon var fem år? Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Men man kanske... Ja... Det verkar vara en psykiatrisk fråga. Nästan, alltså. Ja, jo, alltså ska vi nu dagar alltså, Hur många i den här åldern har en jävligt klar självbild? Ja, men när det gällde de här som skulle bli soldater så sa man väl att innan 25 var det inte mycket att hänga i visst. Men, men skära av sig snoppen eller bygga dit den, det får man göra. Då ska man ha ja, sex dagar. Men du vet militära kan man ju dö. Ja, ja, ja man, med Pride så lever man för alltid. Så är det faktiskt. Ja. I regnbågens ja. land är allt möjligt. Nej. Mm. <hör> Primum non ser den latinska frasen för läkarens gyllene regel. Viktigast av allt att inte skada. En tanke att skicka med om riksdagsledamöter som ska rösta om den nya lagen. Nu idag på onsdagen. Mm. Mm. Visst. Ja. Men å andra sidan det är alltså, den frasen förklara hela jävla läkemedelsbranschen och hela... Eh, hela mm. Mm. då bara. Mm. Så är det ju. Ja, ja. Nej, det är inte mycket att be för. Nej, Nej det, är inte det är det fan inte. Så är det. Mm, ja. Och Pojkvännerna borde ta efter sina flickvänner och äta långsammare. Det är risk att man blir fetare. Fast i rubriken står det så här. Alltså Pojkvännerna borde ta efter sina flickvänner. Och Flickvännerna orkar inte äta lika fort som pojkarna. Och, och Med andra ord, så det där står i den här artikeln det är liksom att ja, kvinnor blir feta om de äter fort. Alltså. Mm. Varför ska de äta så långsamt helst så de äter hela dagen för då blir de inte feta? Nej inte så alltså. Utan det, <laughs> nej, nej, nej. det har att göra med, det har, på riktigt så har det att göra med, med det har, alltså, absolut. Ja, ja. enzymer i munnen och sådana grejer. Alltså, så stor mm. del av nedbrytningen och spjälkningen sker redan där alltså. mm. Mm. Ja. Och, och, och kvinnorna försöker äta lika snabbt och de, de på något vis tycker om att de är duktiga och de kan äta dem lite mer jämlika om de äter lika fort. Va? Ja, det, det där vet jag inget om. Alltså, jag äter betydligt mycket fortare än min fru gör. Har alltid gjort, kommer troligtvis allt att alltid att göra. göra. Och ja, hon, ja. Försöker, hon, jag, hon har aldrig försökt äta i kapp. Ja. Inte vad jag vet i alla ja. aldrig Hon har aldrig berättat det. I allvar. Hon om och smyg försöker äta i kapp ja. Ja. Så... Men, men visst, alltså absolut att det är viktigt hur vi äter hur hur vi tuggar maten. Och allt. Självklart är det. Mm. det är inte bara vad man äter utan hur man äter. Ja. Och sen, kan oh, ja. Jag, sen, sen kan man också konstatera att det, det är helt jävla fantastiskt. Du kan ta mm. någonting som är ätbart och så stoppar du in det i mm. munnen. Och sen blir det din kropp. Ja, oh. kan man säga. Och du, du, och du är inte inblandad egentligen. Det enda du gör medvetet är att peta in det i käften. Sen skjuter mm. du av sig själv. Mm. Och ändå går man runt där och tror att när man har koll på läget. Oh. Alltså många gör det det finns inga mirakler här de. Nej. Nej, Nej, det ser man. <laughs> ja. Och det, det mest spännande är liksom om du äter den här grejen då. Så om jag äter den så blir det min kropp. Om någon annan äter den så blir det någon annans kropp. Ja, i bästa fall är det så att det blir någonting i kroppen alltså, i alla fall. Någon... Ja, någonting. Ja, nå mm. Mm. Och det som inte blir det kommer ut liksom? Ja, ibland ja. Mm. Det inte alltid, men Det kan ju läggas på också. Ja. Det, kan det kan ackumuleras. Ja. Filmen med Leo är ju populär och, ja, och gensvaret är enormt. Faktiskt. Det var bra. Det var jättesmart gjort tyckte de flesta. Eller tyckte, tyckte alla. Jag, jag har, inte, har inte sett något annat. Men, och, nej, okay. Ja det är ju lite grann det där. Var, var, varför inte ta det den vägen? Varför inte ta det dialogvis? Mm. Jag menar det är ju inte så att Leo inte fattar de här grejerna och sitter och går igenom här och nu. Det, det, mm. det, han förstår ju det där hur lätt som helst. Ja. Mm. Och sen då? Men för att få det... Han är ju liksom... är ju inte bättre än någon annanstans där. De vill ju ha sina språkrör liksom. Eller sina, oj, oj, oj. Ja, så. Och, men de vill få rätt saker. Och om man inte ens har talat om för någon där vad som är rätt sak. Ja då lär det inte bli så jävla bra heller. Det gäller ju att vi gör det här tillsammans. Nu har jag i och för sig stått och mässat en hel jävla del i både Kista, Akalla, Rinkeby och hej och Jag har varit med några gånger. Och som sagt det är jävligt mycket lättare där än ja Umeå. Det kan man säga. Det går inte ens att jämföra. Nej, det är en jävla skillnad alltså. Mm. Och... Ja. Eh, men... Ja, så, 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 vi var ju med en gång tidigare, eller vi har ju varit i Umeå ja, två gånger. Tidigt som fan. Men andra där. gången nu var det ju mycket bättre. Oh, ja oh, ja, första ja. gången så var jag tror det var fem, sex stycken. Ja, men sådär alltså, då var alla livrädda. Alltså. Nu var det, det väl rätt hyfsat där och så var man, det var ju rätt trevligt. Ja. Ja, men det var trevligt sådär. Alltså. Var I, tagit, an, alltså. andra, andra svängen var ju både Umeå och Luleå och jag blandade ihop dem i huvudet. Ja. Men det, det, alltså, bägge, alltså, det, det var helt annorlunda några år senare. Mm. Så. Ja, men så. Typ tio år senare. <laughs> Nästan. Nej men, nej, nej. Ja, men, nej men. Ja, några, några år senare. Ja, faktiskt. Och, och ja. Den här filmen med Leo det följs av det här, en artikel i Svenska Dagbladet, nu, nya taktiken som ska stoppa gängvåldet. Nu har de tänkt till en massa grejer här förstår ni. Och, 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 ja, de har samlat ihop ännu mer administration och kommit fram till att vi behöver mer administration. Så, alltså, vi behöver mindre kommunikation, direktkommunikation mm. med berörda ungefär som den här artikeln med Hur gör vi med det här barnet nu som är styrigt och håller på? Hur, hur kommer vi till rätta med det här? Var sätter vi in? Det handlar ju liksom om att avväga. Det här är ju ett precisionsarbete, ett pedagogiskt precisionsarbete. Det går liksom inte bara att ryta. Det, det blir bara, de har redan fått så mycket stöd. Hade det funkat så då hade vi varit fort gjort det här. Mm, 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 <laughs> Men nej, det funkar. Mm. Så är det. Det är som så säger, det blir som med barn. Och med ja. Ett annat sätt att uttrycka det, det lönar sig oftast att vara artig. Ja. ja. Om man nu ska kommunicera. Och, och om det inte var tydlig, tydligt tidigare då, så kan ingen missa det här i den här artikeln att samhället bara kan utvecklas om individen utvecklas. Och ja, det verkar inte så intressant för alla helt enkelt. Det verkar då inte så intressant kanske för falukorvsfestarna och Ja, religionshyllarna och etablissemanget. Jag, ja, jag tror väl att individen är grejen här. Det är ja, självbildningen. Jo. Mm. Ja, ja, och jag är hyfsat övertygad om att jag har nog aldrig hört någon politiker och så där prata om individuell utveckling. Nej. Kollektiv utveckling och samhällsutveckling. Ja, och gärna. Ut... Alltså, indi... Indi... Ja, men men individ individens utveckling. Den har liksom inte med det här att göra. Nej det verkar så. Det är jättekonstigt. Herre. Ja, det är lite grann det som med pengar. Finns det men tänk, ja men tänk ja. så här konstigt och, och är helt obegripligt egentligen. Man kan inte fatta hur det kan vara så men man kan ana det någonstans ändå att om då samhället inte kan utvecklas om individen inte utvecklas. Ingen individ utvecklas om man att samhället ska utvecklas ändå. Det, det, låter, det för ju de flesta. Det är ungefär som det här med vi pratar om ekonomi ofta, men vi pratar... Och alltid pengar. Alltid pengar. Ja. Ja. Men ingen har liksom berättat någonting om de här pengarna. Vad är det för någonting? Det är lite samma sak. Vi vet inte vad pengar är och vi förstår inte att samhället inte kan utvecklas om inte individen utvecklas. Det är ju jättekonstigt att det blir stokigt då. Det är... Ja, det är knepigt att det blir stokigt då, ja. Ja, eller hur? Ja. Jag det, känns det där med så... problemformulering är nog fan lite småviktigt ändå. Alltså. Ja faktiskt, det börjar krypa fram nu. Mm. Ja. Men det ska jag säga Jag ska säga det jag hörde, jag hörde bara 15 sekunder kanske. Men det verkar som att Peter Agapi och vad heter Magnus Stenlund, vad hette han? De har kommit på att man har något med kristendomen, alltså. De har kapat på något vis. Mm. Men det är, ju bra. Ja, men alltså, oh, det är ju bra. Det, oh. det är ju bra. Mm. Det är inte... Det, är ja, det Ja, men ja visst alltså. Mm. Det, det är sant. Ja, och, mm. och, och, de här turerna kring det här med konstantin och Athanasius och när man gjorde... Ja, man, de är det ner, i, alltså? Nej, det vet jag inte så noga. Men alltså, det vet jag att jag själv har skrivit några rader om. Så det, ja, att, ja, ja. Typ, <laughs> många gånger ja alltså. jag, jag har faktiskt läst då Ja, och om och, och, och man utifrån det då, så kan man ju säga så här, ja men då är det ju på samma spår. och Då kan man ju bara liksom, ja, låta det gå den väg det ska ta. Liksom. För det är fortfarande så här det ser ut i grund och botten. Det kanske inte är meningen det här liksom, att delningen med och Västerom och de här grejerna. Eh, det kanske är så att om man, om man ska ha en religion så får den inte vara exkluderande. Nej. Det bör den äh, definitivt äh. inte vara. Och, och, det, som du själv var inne på här, här tidigare idag, liksom, det verkar ju nästan som att, ja jag ska inte säga att uh, det är uppenbart, jo det är uppenbart. Att de, här, de här små skärmytslingarna internt i olika religiösa falanger, kan de vara regisserade tror du? Jag kan tänka mig att de skulle kunna vara det, ja absolut. Ja, ja. Faktiskt. Jag vet inte. Mm. Jag har faktiskt svårt att tänka mig mycket annat. Det är inte man visst. Mm. Ja. Och, och innan vi går till kärnan med problemet, alltså individen, mm. då tycker inte du att det förefaller en ganska stor risk då för att vi liksom skjuter på sidan av målet? Det är med problemformuleringen ja, ja, ja. igen. Ja. Det är ju så. Ja, Den det formuleringen ger ju där. Ja. It, right? ja. Och jag menar, vad finns det utan individer? Ja, för individens del så finns det fan ingenting. Utan mm. That's it. Aha, det. Ja, och klimatfrågorna är i topp, alltså. men bara i Sverige, i Svenska Dagbladet. Jee. Det är vi som fattar vad som gäller, <laughs> vad som är viktigt här i livet. Då. Måste prioriterats på den politiska dagordningen. Ja. Vi äh, får måste... skicka ner Skyttedal och i med ett gäng falukorvar och slå in lite klimatvätt i huvudet på dem. Det, är... ja, men precis. Mm. det blir nog bra. Ja. Ja, det, alltså, det känns ju det känns lite vanskligt det här nu. att ja, Det känns, eller kan kännas i alla fall, det är som att fan, liksom de... Ja... Svenskarna framstår som dummare och dummare i omvärlden. Mm. De går hem med det här liksom, i den meningen. Men det gör de ju inte, för det spelar ingen roll. För i omvärlden så är det inte så. Det är bara i Sverige. Och det är väl där, i det här alltså, man ska tänka sig för två gånger nu. Mm. Klimatfrågor i topp, men bara, men bara i Sverige. Ja, men Det verkar vara som att man... Ja, tre ord på varje sida. då. Fyra är det frösten. Konstigt egentligen det här men det verkar viktigt här men bara i Sverige. Det är fyra och det är större liksom än klimatfrågor i topp. Det är, på det är Sveriges svensk särskillnad som är en fråga här. Mm. Varför gör man det? Ja, men, var, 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 varför ens poängtera att det är bara i Sverige som klimatfrågorna är i topp? Mm. Det kan man undra. Mm. Har vi någon Ser klimat... I, var, var kom den här globala klimatikonen ifrån? Ja, du. <laughs> ja. Nej, nej, men det är så det är. Mm. Vilken släkt har hon? Vad kommer hela det här med solens korona och grejer ifrån från? Vem mm. var först med växthusgaser och att det var? Mm. Ja. ja. Det är inte första gången det här landets eller vad ska vi säga, mm. särskilda intressen i det här landet använder vetenskapen för sin egen materiella vinning. Nej, nej. På massa olika sätt, inte minst opinionsmässigt. Mm. Och den här vinningen då, den brukar uttryckas i termer av kronor och ören då oftast. Mm. Korvören. Ja, i vart fall inte sällan. Och, och Ja, korvörets höga mecka kan vi säga då är eh, naturligtvis Skatteverket då och nu har man sig att massa datorhallar från att ägna sig åt mining. Det vill säga. Ja, sådana Brutit kryptovaluta eh. krypto Och här kommer vi bara rakt av kommer ju och vad, vad myndigheten säger i de här sammanhangen det kan man väl inte skita höger fan igen så länge men man i alla fall kan ta det med, med en lätt nypa salt alltså, Nu med, mm. i alla fall. Och, och min frågan är vad, vad, vad är, vad är, vad är vad är liksom förtjänsten som man har åstadkommit då när man har minat de här. Menar, det, det, det är ju noll alltså. Intills dess att man ja, den säljer har... dem. Ja inte så alltså, Men, men mm. in, innan dess man släpper ut den här minade bitcoinen då. Ah, so. Då har den ju inget värde alls. Ah, äh. Så, så och, och, Har man inte Men. gjort det så går det inte liksom att... Har de gjort för tjänst på den då? Det har de väl inte? Att den står i någonting. De har fortfarande mm. inte kanske sålt den. Mm. Äh. Och överhuvudtaget i hela... Det verkar som den här skattemyndigheten i USA, den sitter jävligt pyngligt till och används i politiska sammanhang. Oh ja. ja. Kan, den det alla... vara... kan det vara jag så andra det som den... Ja, andra är Ja, just den skatte... Alltså, jag vet inte ens om den är förenlig med, med deras konstitution. Egentligen. Nej. Faktiskt. Så det har ju aldrig varit någonting annat än... ja. Vad du just beskrev så ja, Gangsterism mm. helt enkelt. Gangsterism mm. är ett bra ord mm. Men du måste ju liksom ha, om du, ska du ha belastade betalningsmedel så ja, men då behöver du mm. skattemark för att rolla bort. Ja, ja jag vet leden. inte heller. Alltså. Men, men samtidigt så är det om man, det, det går ju inte att handla med om i, du kan ju inte betala skatten med kryptovaluta. Det kanske man inte kan. Det är väl liksom en motsägelse i så fall? Det är det ju i så fall. Ja. Men, om de nu kräver mig på skatt för sånt då borde jag kunna betala med, med det också. Det, mm. det kan man absolut tycka. Va? Jag tror det, liksom, det börjar bli massa tydliga motsägelser i det här. Tror du de här allt mer tydliga motsägelserna ingår i folkbildningen på något vis? <skratt> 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 äh. Folkbildning går nämligen inte till via exponering och sånt. Så... Nej men precis alltså. Exakt. Det mm. Och det verkar som att Jennifer Holm sitter jävligt skitigt till alltså. Ja han den snubben är inte helt nöjd med henne i alla fall. Nej. Men så kan vi visa så här med, med tanke på hennes släktskap, svenska släktskap eller svenska kopplingar mm. kanske. och hennes eh, samarbeten med ABB och elbussar och vad fan och hans mormor. Ja. Liksom. Oh. Oh. Ja det känns som att hon hamnade hon hamnade av en anledning om man säger som så. Så kan man som, säga. Som, som var det, ja. som var det, det var då. inte helt slumpmässigt. Äh, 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 äh. Ja. Jag ser pajkastning, hör alla lägga skulden på andra och kanske mest provocerad av allt. Så sitter Sveriges verkliga makthavare Jimmy Åkesson på en recessionsläktare och spinner som en katt säger Anders Lindberg. Snart är det bara trasor kvar av Sverigebilden. Ja, Gud. Ja, det är sista is. ger vi ju här rätt i och mm. i så är det ju runtungar bara. Mm. Men visst jag kan ge honom rätt i jag ser pajkastning och det gör jag också. Ja. Jag hör alla lägga skulden på andra, fine så är det kanske. Mm. Men det här, och kanske mest provocerande av allt, så sitter Sveriges verkliga makthavare Åkesson, liksom bara mm. <laughs> Den är inte bara delad, den är tungan som talar. Mm. Det är bara... ja. Mm. Ja. Ja, Utvecklingen av AI, Little Jinder är en förmåga som jag inte... Äh, Ginder fanns men... det ju en från Göteborg, som... Det saknas mening med det här och liksom... Det är ingen mening med att göra något om någon annan tar pengarna. Med andra ord utan pengar så det är det ingen mening med någonting. Uh -huh. Ja. Uh -huh. Jo för min del finner massa, eller fan för i alla fall, massa mening med att bara sitta och rita faktiskt. Det var inte alltid jag sålde mina teckningar som tatueringar och sådär. Det var inte poängen heller. Uh -huh. det, det fanns mening att göra då. Ja. Men ni... för henne så är det tydligen helt utan mening. om... Uh -huh. Uh -huh. Varningsklockorna ja. ringer och hela finansiella systemet hotas i dagens PS. Och, och jag vet mm. inte eh, vad man ska säga om det här. Det har jag sagt förut en gång minns jag. Men, men sådär, så. Man kan säga att det man kan dra upp så Ja, precis alltså. Mm. Faktiskt. Ja, det kan man säga. Världens historia, smältande glaciärer avslöjar vikernas motorväg i Norge. Man kan väl säga som så att det verkar vara mycket som ska revideras i förhållande till vad som har sig ja. i alla fall. Mm. En annan sak man kan säga också det, det är ju tydligen att när det inte fanns några glaciärer där som där det tydligen finns nu då som håller på att smälta och det är en katastrof att den smälter. Men en gång i tiden fanns det tydligen ingen där och gick var det gick alldeles utmärkt. Ja, det var ja. Mm. Men så är också miljöfrågan viktigast i Sverige. Det finns inget viktigare. Det skulle möjligtvis ja. vara könstillhörighetslagen och... Ja. Mm. Sverige och USA fördjupar samarbetet genom cyberförsvar. Ja. ja. Ja enda sättet det går att fördjupa på. Det är att USA får mer tillgång till svensk teknologin. Mm. någon annan sätter sig för oss, förarsätet, den som har suttit där hela tiden. Mm. Det, är det, andra. Mm. det är den enda fördjupningen som går att göra. Mm. Eh, och, andra... Nej, du ska inte hoppa där katten. Ja. Och åt andra hållet det är inte riktigt möjligt just, eller ännu. Nej, det är inte det. Mm. Nej. Och som sagt, legionen har dykt upp nere i Ukraina. Ja. Mm. Ja, vad fan ska man säga? <laughs> ja, vi kan ju upprepa oss, men varför det? Mm. Jag tror alla har hört vad vi har att säga det. det. surar då för att man hjälper till att försvara Israel, men man struntar mm. på något vis. Tänk om det blir lite schism däremellan. Då de, måste de säga Zelenskyj, du är judehatare. Nej, nej, jag är jude. <laughs> uh -huh. Ja, det har han redan sagt att han är. Han ja. lite jude och allt möjligt. Ja, så. så det är... ja. Mm. Mm, ja. Ja. Nej, men det är det här är, det Som sagt, det här är något för folkdomstolen att ta ställning till globalt. Ja, mm. det är det. Mm. Ja. Och jag menar, djupa staten, finns den i Israel? Ja, det finns ingenting annat. I, i Ukraina, då? Har ja. Ja, det nog. Ja. ja. Har oh, det är någonsin, det, kan man fråga sig. Ja, det kan man. Då dyker i alla fall Jan Eliasson upp och det är ju lite eh, udda. I, i, om USA drar in i Israels konflikt med Iran i risken att, för att ett stort krig, då är det överhängande, säger den risken. Det, ja, det är nästan det som är definitionen av ett större krig, säger den tidigare utrikesministern Jan Eliasson. Och, och, nästan. Och, ja, jag vet inte vad han menar, karln. Alltså. Jag är inte helt säker på att han ja. gör det. Här, faktiskt. Ja, och enligt honom har det stått på Israels önskelista länge. Ja, hur länge menar han? Det är det bildandet kanske? Eller? Troligtvis. Ja, ja, det vet han preciserar sig inte närmare. Ja, nej. Annan. ja, det kanske Israel ska vara glada för att det, ja, om det var den ursprungliga planen, i alla fall inte bara att det skulle vara ett lås mot, för man lade ju där det skulle ligga så att säga. Då mot strategiska naturresursflöden nu upp över den eurasiska landsträckningen där. Så man kan ju lika bra få för sig då liksom att ja, men man kanske skulle ha det liksom som ja, Washington DC och så fick de andra vara små del delstater helt enkelt. Just. Ja. Man vet ju inte. Nej, man gör inte det. Kossorna i alla fall slutat mjölka på Norrmejerier. Det har blivit cyberangrepp. Mm. Det är, ja, digitala kort. Ja. Oh. Nej, men däremot så är ju all produktion helt jävla telekominfrastrukturberoende. Jag tatuerade en kille, nu några år sedan sist, men han jobbar på Falköpingsmejeri och sedan började han oh. resa till Norge och så där. Det är mycket mjölk och sånt och det är jävlar i min själ. Telekominfrastruktur. Oh. Det är knappt de behöver mjölken kan man tro ibland. Oh. <laughs> Man är väldigt datoriserad. Mm. Mm. Ryska ambassad, ambassaden förtydligar sig och, och säger att de aldrig hotar någon NATO-medlem. I många år har de försökt utveckla ett jämlikt samarbete och partnerskap med Nordatlantiska alliansen. Mm. Eh, NATO ökar däremot sin stridsförmåga vid våra gränser och därigenom hotas vår säkerhet. NATO och dess allierade har aldrig ställt sig bakom ett enda av Rysslands initiativ syftande till att upprätthålla en gemensam och odelbar eller ett odelbart säkerhetsutrymme i Europa. Ja. Det här försökte man ta upp senast 21 och det blev ingenting med det. Eller det är ju konstigt att det alltid liksom... Det kommer alltid fram det här numera och fort går också. Det, kon det konstiga är att så många inte ser att det är så det Det är det konstiga. Ja, faktiskt. Ah. Ja. Det är det... konstigt. Ja. Och det, det, det kan bara förklaras med, med grav egentligen. Alltså. Ja. Ja, det är... faktiskt. Det är svenskt. Mm. andra sidan, sen, sen mm. har vi <laughs> Mycket Glad med en fin Ukraina-flagga ja ja, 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 ja. Vilket ja, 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 ja. <laughs> Dravel säger han. Ja, så låter det naturligtvis. Med någon jävla skoter där på profilbilden och grejer. Jag, faktiskt, jag, jag, okay. jag, jag låter han vara kvar. Han får vara kvar ah, sådär. Så. Ja, Mamma säger som så, så, han får... Ja. <laughs> han får stå för sitt så står vi för vårt. <laughs> men typ så. Faktiskt. Man har lite mer känsla med sådana. Alltså. Ja, ja, precis. Alltså, men, det är ingen... inte så roligt. Nej. Jag har som sagt Börshuset i Köpenhamn brinner fortfarande för övrigt. Och... Men de hoppas att ni har spårat här. Ja, exakt. <laughs> de vill inte bli genomskådare. genom Genomlysta. Ja, Skandinaviska myntunionen är en sak, det här kriget. Det Schleswigska kriget där, mm. telegrafen. Utan telegraferna hade det aldrig gått att lura danskarna så mycket som man gjorde dem. man fick dem att tro på att de skulle ja, anfalla Tänk, Tyskland. Så, så, ja. så fort de fick tillgång till en inform informationsstruktur som kunde nå mer människor så använde de där. Ja. ja. Konstigt alltså. Och så blev det som det, mm. ja, det där är liksom. Skandinaviska myntunionen kan vara bra att lä läsa för att så sätta parallelliteterna. Vad händer på olika platser? Mm. I, I de här grejerna, ända ja, långt fram alltså. <hör> och sen har vi då telegrafapparaten kom till Danmark. Eh, ja, de fanns oftast i samband med järnvägar, de här grejerna. Och, och... Inget nytt under solen, nej... det var likadant överallt. Ja, precis mm. alltså. Jättekonstigt. Och Hirska huset då i Sundsvall. Eh, ja, det var ju konstigt att grosshandlaren då, Isak Hirsch som här med Johan Laurets och Jalmar Kumlien som arkitekter. Och, och ja, vad ska man säga? Det det jag så... vet vad jag måste säga, jag måste ja. fan läsa äh, förpiken eftersom äh. du försov dig. Ja, ja, hälsa så glatt alltså. Det ska jag och. göra. Kring 1880 så diskuterades Axel Jonsson med affärsvärden möjligheterna till ett fastare engagemang i Bergslagen. Planerna realiserades emellertid inte och eh, Axelsson Johansson byggde Berga slott, alltså Antonia Axelsson Jonsons anfallare, placerade ledigt kapital i fastighet till bland annat bolag med ISA. Hirsch som var en av hans närmaste affärsvänner och Knut Agathon Wallenberg. Alltså, det är samma gamla vanliga hela jävla tiden. Och ja, vad ska man säga? Jag kanske nämnde det tidigare att det här med. Uh, Riksarkivet, Härnösand, utbyggnad eller nybyggnad ska vi säga. 34 000 kvadrat bara. mm jag vet inte, det känns som att åter till begynnelsen kanske. Mm. Alla gamla svenska tidningarna. Mm. Man säger så här att Härnösand ligger då längs kusten då från Sundsvall uppåt. 4-5 mil. Västerut 4-5 mil ligger Fränsta. Mm. Där har man byggt ut sin i helvete på Riksarkivet också. Alla Sveriges tidningar så finns Digitaliserade det där. Mm. Fortsätter man på E14 så, ja, man kommer i till Ljungaverk alldeles, bara efter några kilometer. Mm. Och sen kan man fortsätta. Kommer man bort till Gällö berget. Ja, Vapenfabriken insprängt i berget där. Ja. Det ser ut som rena museibygden det där. Mm. Tur att Harald Mixt har köpt Permascand. Ja. Och man vet ju inte. Mm. Högt uppsatta personer i Iran fortsätter att varna Israel för att utföra hem på attacken. Skriver Guardian. Mm. Jag vet inte. Kanske den... Eh, gendarmeri-andan sitter kvar lite ändå. Kan det finnas några kvar? Är det totalt rensat allting? Mm. Kanske inte. Va? Jag tror att det blev rätt så väl infiltrerat i Iran. Vad tror du? Är du tillbaka? Jag är tillbaka igen. Men jag tror det är väl infiltrerat i Iran. Ja. Utav vilka? Ja vilka tror Någon du? De som motverkar? Nej, jag tänkte mer på, på den kända Ja djupast... ah, okej, okay. ja visst. Ja. Jag jag. Alltså, Iran har ju varit djupast näst länge, länge, länge nu. Så. Ja i alla fall åtminstone sedan 20-talet. 50-talet. Ja. Ja, när de, de startade senast de var det Ja. Men visst tidigare. Visst så. Mm, mm. Och sen Leo ut och traskade i Jordbro. Det där är liksom en riktigt eh, tankeväckande film han gör. där Det måste jag säga hur fan vad det ser ut alltså numera. Mm. Mm. Det har bara liksom bli, bara blivit sådär. Ja, det kan man ju säga alltså. Det kan man ju säga. Ja, ja. Fan, helt otroligt alltså. Mm. Och, och sen är jag och jag lyssnar han jag pratar om den här gångtunneln. Den här jävla gångtunneln den finns överallt precis som han säger. Mm. Alltså. Den finns ju i bara med. Ja. Mm. <här> mm. alltså det, det är ju mm. som hyfsat karg miljö inuti det, när det är stängt. Alltså det, mm. ja. det ser ut som ett månlandskap. Ja, och... ja, liksom. mm. Grejen är att jag har sett liknande saker att jag var borta i USA. ja mm. Hon mm. Och det var ofta i de, vad ska vi säga, sämre kvarteren. <laughs> ja. ja. Helt klart. Och så det såg det inte ut när jag var liten. Nej. Jag vet inte. Nej men så, så ända fram på 90-talet, kanske till och med lite över, över 2000-talet så var det fortfarande då liksom, det fanns någon typ av liv kvar i det där. Ja, definitivt alltså. Det, mm. jag, men, jag bodde ju uppe i Gårdsten, en förort i Göteborg, och norra Göteborg. Så sånt där, det är ju Angered och det där. Mm. Och då är det, mitten på 80-talet. Det var inte dött, så, det, tvärtom. Det var lite väl mycket lite. Jaha, men ungefär så. Är det. Mm. Men nej, det var inte dött sen samma ner i Angered. Det har inte blivit bättre. Det var inte där bra då för det var människofientligt redan då. Så sätt alltså. Men det har ja. inte blivit bättre sen, här, sen här. Ja. Legalisera knark och ge intäkterna till välfärden kommer i Dagens Nyheter. Och, och man ställer då frågan varför ska det gå med vinst för? Mm. Eller jag ställer frågan. Va, va, va? En bra fråga. nej jävla vinstjakten den är mm. som den är. Faktiskt. Så är förbudet mot narkotika alltså det bygger på att någon annan gör vinsten då eller vad, vad är problemet? Ja det går inte att förneka i alla fall att det går att göra stora vinster när något är förbjudet så som folk vill ha. Ja. Det, så är det. Ja. Nej jag tycker det verkar jättetokigt alltihop. Är det. Ja. ja. Och det, alltså, det är ju helt bisarrt dessutom att behöva och legalisera någonting då eller sälja saker och se intäkterna när pengar är en fantasiskapelse som vi kan göra hur mycket som helst då. Ja. Som sagt, vi tror mest på miljön och spelar i bottenträsket när... Ja. Det är klart vi spelar i bottenträsket. Vi har haft det bottniska handelstvånget. Ja, men så kan vi säga. Mm. Ja. Drain the swamp var det någon som sa va? Ja. Oh. Mm. Han, ja det blir ju bara bättre där och, och, och ja vad ska vi säga. Alla här vet ju att Michael Cohen har gängat då med Daniel och pröjsats. Ja. Mm. Oh. Och alla förstod då också att de, de pengar som, som Trump gav till, till Cohen det var faktiskt kostnader mm. för att advokatärenden. <laughs> mm. mm. Man kan också dessutom säga så här att han kan ju lika bra ha vetat om att Michael Kohn hade gjort det och sagt till Michael Kohn, du kan ta på dig det här och ta så betalt för det, det och så, så tar du fängelsestraff för det andra. Ja. Det är det ju inte otillåtet, så ljuger Nej. det här. Ja. Definitivt. Ja. Och så, så kommer det upp då en, en skriftlig grej från Stormy Daniels från 2018 tror jag det var hon liksom bara förnekar och förnekar och det har kommit upp 18 gånger. Den tiden, Nej, Jag förnekar allting, vi har aldrig haft något och jag har inte fått något betalt för att skriva det. Nej. Och, det och det som är lustigast med den lappen är att vad fan har jag hittat trumtabeln i nu? <laughs> ja, ja. Ja, ja, ja. Då kära vänner har vi gått varvet runt den här tiglördagen Mm. Och Det är ju en sväng om ända från våra egna känslogrundade värderingar till det globala geopolitiska spelet. Det är från individen till kollektivet. Ja, så är det. Och mm. ni ska ha det största av tack. Absolut. Och vi återkommer senast på fredag, så vi önskar er en trevlig, piglördagsmyskväll. Absolut igen. Ha det bra.